Då så förklarar jag mötet för öppnat. Och jag vill säga hjärtligt välkomna till alla ledamöter och ersättare till mandatperiodens andra möte. Och jag vill särskilt också hälsa allmänheten på läktaren välkommen hit och allmänheten i webb, tv och radio. Och då är det så här att det förra mötet, detta möte och nästa möte är unika för mandatperioden. Eller för en ny mandatperiod ska jag säga. Förra mötet så valde vi kommunstyrelse och så vidare. Och idag ska vi förrätta val till SKL-kongress för mandatperioden. Och nästa gång så ska vi besluta om bemanning av styrelser och nämnder. Vi ska nu inleda med en närvarokontroll. Och då gör vi klart för att trycka in oss där. Där kom den. Då är det ordinarie ledamöter trycker in sig. Varsågoda. Är närvarokontrollen klar? Ja, då var den där. Då har vi 60 närvarande. Och då ska jag be att ersättarna lystrar lite extra. Så ska vi bemanna upp. Varsågod. Då ska vi säga Samuel Lilja. Frånvarande. Nils Otterheim Hjalmarsson. Frånvarande. Daniel Nilsson. Cecilia Larsson. Patrik Bellner. Jenny Åström Jansson. Karl Herbertsson. Kjell Möller. Frånvarande. Hans Borg. Hanna Bergman. Frånvarande. Mats Werne. Niklas Svensson. Cecilia Engström. Simon Nilsson. Micke Magnusson. Yvonne Svensson. Hans Berg. Katarina Kovacs-Grönberg. Mats Rosdahl. Elisabeth Lilja. Kjell Lundin. Monica Arvidsson. Vehid Stovrag, Elin Hellqvist, Claudia Velasquez, Daniel Mena, Mette Bryngemark, Thomas Rödin, frånvarande, Sofia Kamlund, frånvarande, Ulrika Persson, Eva Zensch, Robin Pettersson, Lennart Svensson, Lars Lindau, Eva Holm, Lars Hansson. Så tar vi plustecknet. Vad ska vi säga? För Magnus Hjelminger går Daniel Nilsson in. För Jonas Jakobsson Görtlag går Cecilia Larsson in. För Karin Forsell går Ulrika Persson in. Och för Karina Sellberg, Mats Werne. Ja. Då var det klart. Okej, tack så mycket. Då är vi fullt bemannade. Och då skulle jag vilja påminna våra, ja allihop här inne, men särskilt ersättarna att vi har ett förslag att revidera kommunfullmäktiges arbetsordning här ikväll och det kommer att bland annat innebära att alla
även icke-tjänstgörande ersättare måste anmäla sig till presidiet om man avser att lämna sammanträdet. Jag vill också säga det att vi har en av stadens fotografer på plats. Han har fått tillstånd att fotografera och filma. Han heter Kasper och han kommer att filma talarstolarna en i taget när det är talare där, och han kommer att filma ifrån läktaren. Nu är det ett val av justeringsperson, och då har vi på förslag att välja Christian Orsing, Moderaterna, och David Magnusson, Socialdemokraterna. Och justering i rådhuset torsdag 27 november 2014 klockan 14.00. Kan vi välja de två? Ja. Ja. Då skulle jag vilja påminna om det som ligger på bordet här. Ni har fått en nyhetstidning bland annat, men även ett samtycke. Och det är en blankett som vi vill att ni fyller i. Och det ni samtycker till är att uppgifterna publiceras på stadens hemsida. Och det är det namn, partitillhörighet, telefonnummer som ni nu anger kommer då att finnas tillgängliga där. Allra enklast är ju att fylla i blanketten här och nu. Lämna den här till Karin så är det klart. Annars så får ni följa instruktionerna där. Jag vill också säga så här att i utskicket så fick ni ett exemplar av våra etiska regler. Och de är antagna 1995. Och jag kan säga då, redan då var fullmäktige överens om hur vi skulle agera mot varandra i våra politiska uppdrag. Och jag pratade om det vid förra mötet och jag vill påminna igen om det. Det som vi och som jag och presidiet tycker är att de reglerna kan komma att behöva revideras. Och jag kommer ta upp frågan om att göra det med partiernas gruppledare. Och hoppas kunna återkomma under nästa år med ett förslag som vi hoppas vi kan ställa oss bakom. Det var en liten informationspunkt där. Då är det så här att vi har en dagordning med ärende nummer 2 och 3 inledningsvis. Och jag skulle vilja föreslå att vi byter inbördes ordning mellan 2 och 3 och börjar med ärende 3. Kan vi göra så? Då gör vi det. Då så bjuder vi in näringslivsdirektören Mikael Fransson som står, och Eva-Lotta Bergström. Nej, det blev det inte. Det blev Eva-Lotta Bergström och Håkan Sturesson. Det är nämligen så här att stadens kommunfullmäktigegrupp har gjort ett antal studiebesök under eftermiddagen idag. Så nu får vi höra mer om hur det gick. Varsågoda. Ja, Eva-Lotta Bergström heter jag och jobbar som näringslivsutvecklare på näringsliv och destinationsutveckling här i staden. Och precis som ni hörde så har vi ju under eftermiddagen haft en aktivitet här där många av er har varit med och varit ute på företagsbesök. Vi har varit cirka nästan 90 personer som varit ute och träffat 40 företag ungefär under eftermiddagen. Det jag har hört att det har gått bra och att företagen har varit väldigt positiva till att ha fått de här besöken. Vi vill från vår avdelning tacka er alla för att ni har varit med. Vi tror att det är väldigt positivt för företagen att få de här besöken. Och vi hoppas att ni har uppskattat att göra dem också. Och vi brukar alltid ställa frågan om vi ska göra aktiviteten nästa år också. Så att jag för den frågan till er här i samlingen. Håkan, vill du säga någonting om hur många för? Jag kan säga att det är ju fjärde året vi gör den här aktiviteten. Och sammanlagt så har vi då besökt 185 företag. Vi gör så att vi besöker nya företag varje år. Så att vi söker upp så att inte företag har fått besök tidigare. Så att vi försöker att få hela tiden nya företag för de här besöken. Mm. Okej, tack. Ni var klara så? Ja. Ja, okej. Jag tänker inte fråga församlingen idag om vi tycker det är en bra idé, utan vi återkommer inför nästa år då. Ett stort tack för att väl genomfört besök. En applåd. Mm. Då förklarar jag ärende nummer 3 avslutat. Och då går vi till ärende nummer 2. Och då är det så att
medverkan i val av ombud till SKLs kongress. Och då ska vi formellt ajournera mötet. Men jag behöver ju då, kan man inte säga att det är bra om ni sitter kvar. Vi ska ajournera mötet och ni sitter kvar här under tiden. Så där, då ajournerar vi mötet. Och så lämnar jag ordet till statssekreterare Karin Runhagen som kommer att berätta om hur det här ska gå till. Varsågod. Ja. Ni ska nu förrätta val av ombud till SKL, Sveriges kommun- och landstingskongress. Och ni är med och väljer ombud för Skåne län. Valet kommer ske genom sluten omröstning. Och jag kommer kalla upp er en och en. Och då får ni lämna er valsedel i den här valurnan. Det är inte möjligt att göra tillägg eller att skriva någonting på de befintliga valsedlarna. Ni får däremot vika dem en gång om ni önskar så. Våra justerare Niklas Magnusson och Christian Orsing kommer att övervaka rösträkningen sen så att vi har 65 röster i vår valurna. David Magnusson. Och valresultatet för samtliga valkretsar kommer att presenteras av Sveriges kommun och landsting i januari, i början av januari. Och på er bänk så ska ni ha samtliga valsedlar som ni kan välja på bland. Kan vi börja? Ja. Eleonora Johansson. Rickard Lundberg. Ulrika Stålnacke. Daniel Nilsson. Anna Jänke. Peter Knutsson. Hans Bosson. Maria Hägg. Cecilia Larsson. Christian Andersson. Charlotte Cecilius. Ann-Charlotte Svärd. Rima Axelsson Alamin. Marie Weibull Kornias. Ulf Palmqvist. Jonny Kato Hansson. Peter Sedervall. Gustav Andersson. Mats Werne. Christer Rasmusson. Maria Winberg Nordström. Peter Danielsson. Christian Orsing. Lena Bjärne. Inger Nilsson. Annika Roman. Marcus Friberg. Lars Dalesjö. Alexander Ågard. Mikael Rosenberg. Ann-Kristin Borgman. Liselott Lindskog. Slobodan Narancik. Eivor Söderberg. Dick Johansson. Bengt Lindblad. Lindahl. Lars Thunberg. Anders Lundström. Britt Ågård. Kent Davidsson. Ulrika Persson. Pontus Andersson. Och Dag Sundius. Tack så mycket. Ingela Andersson. Ola Möller. Anna Ingers. Tonka Frodlund. David Magnusson. Jan Björklund. Kristel Håkansson. Angelica Gustafsson. Ali Schibbel. Eva-Lotta Hermansson Truedsson. Kent Hellqvist.
Khaled El Khaleili, Maria Ward, Pia Alkefelt, Mikael Skog, Viktor Nordin, Monir Mansour, Peter Ahlbom, Ingrid Mattiasson Saarinen, Ayat El Khaleili och Emir Mehmedovic. Och så Mats Sander. Och om våra justeringsmän kan komma fram. Thank you.
Då förklarar jag här med mötet för återupptaget. Nästa ärende på föredragningslistan är 4. Det är en interpellation till ledamoten i kommunstyrelsen Johnny Cato Hansson om tillgängligheten i rådhuset. Och då har jag fått någon som har tryckt in sig. Då skulle jag ju vilja börja med interpellanten. Okej, nu ska vi se. Sådär, nu så trycker vi in oss i rätt ordning så ska vi kanske förbereda detta bättre nästa gång. Då lämnar jag ordet till Ingela Andersson, varsågod. Då tackar jag för det, herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Och det känns ju glädjande att den första interpellationen på den nya mandatperioden får verkan direkt. För 14 dagar sedan när vi skulle ha ett besök här i rådhuset av en rörelsehindrad man så fick vi besked om att det fanns inget besöksrum i bottenvåningen. Det fanns en rullstol som man kunde lyfta över vederbörande i om hans egen rullstol var för stor för att transportera upp i huset. Och vi blev väldigt upprörda när vi hörde det här, därav den här interpellationen. Jag tackar för svaret, men du kunde ju, Johnny Cato Hansson, gett oss lite kredit för att vi uppmärksammade dig på frågan. Så att numera rådhuset är tillgängligt för alla i Helsingborg, även rörelsehindrade. Så grattis, den samlade rörelsen för funktionsnedsatta. Nu kan alla komma på besök i rådhuset framöver. Tack. Då har vi Johnny Cato Hansson, Centerpartiet. Varsågoda. Ja, tack så mycket herr ordförande. Ärade fullmäktige, åhörare, radiolyssnare och webb-tv-tittare. Självklart är det en speciell stund för oss här i Centerpartiet att det för första gången på 4 år står en centerpartist här i talarstolen. Och jag ville faktiskt också sedan innan börja med att tacka dig Ingela för interpellationen. Och självklart delar vi i de blågröna ambitionen om att vi hela tiden ska motarbeta diskriminering och arbeta för att ingen ska bli förbisedd. Men som Ingela sa så är nu det här problemet i alla fall åtgärdat och det finns nu ett besöksrum här i rådhuset på bottenvåningen i anslutning till handikappentrén där man kan ha ett möte med cirka 10 personer. Så att vi hoppas ju att det blir fler interpellationer i framtiden där vi snabbt kan lösa problemen. Tack så mycket. Tack. Då är det Monir Mansour från Vänsterpartiet. Varsågod. Tack. Ordförande, ledamöter, ersättare och hörare. Jag vill börja med att tacka dig, Ingela, för din interpellation som väcker en diskussion om en viktig fråga. För oss i Vänsterpartiet är en förbättrad tillgänglighet är en viktig demokratifråga som ökar förutsättningarna för personer med funktionsnedsättning att kunna delta i samhället som de andra. Medan en bristande tillgänglighet för människor med funktionshinder är en form av diskriminering. Det räcker inte att bara skapa ett besökrum på bottenvåningen för att lösa tillgänglighetsproblemet i rådhuset. Utan hela rådhuset måste vara tillgängligt för alla helsingborgare så att även de med något funktionshinder kan förflytta sig i rådhuset för att till exempel sitter som ledamöter bland oss, eller som ersättare, eller till och med som åhörare. Eller bara komma till rådhuset för vigsel eller för studiebesök. Vi är medvetna om att rådhuset är en gammal byggnad från 1897. Och att det går inte att göra det så tillgängligt till 100%. Men om det inte går att anpassa rådhuset så det finns plats till alla, så det är kanske dags att planera ett nytt rådhus som bättre anpassad och tillgänglig för alla och det finns plats för alla helsingborgare. Tack.
Tack så mycket. Då är nästa talare Jonny Cato Hansson för en replik. Varsågoda. Ja, nej, men du belyser ett stort problem. Det är en gammal byggnad. Den byggdes som sagt 1897 och den förklaras som statlig byggnadsminne 1967 och är ju kymark, vilket ger ju en hel del komplikationer för bland annat tillgängligheten. Men jag tycker ändå att det här är ett steg i rätt riktning och självklart får vi fortsätta arbeta med det här och se att vad vi hela tiden kan göra. Exempelvis så finns nu bättre utrustning också i vigselrummet i form av ljud och bild för de som är rullstolsbundna och vill se fullmäktige här på plats live. Så att ger det hela tiden att ta små steg i rätt riktning. Och sen så får ni ju självklart återkomma och nyligen att bygga ett nytt rådhus så får vi ta den diskussionen en annan gång. Men så länge vi är här inne så får vi hela tiden arbeta och ta små steg framåt i rimlig takt. Tack, då har vi Munir Mansour, Vänsterpartiet, för EMLE. Det börjar tiden gå här, men du ska få det en minut. Varsågoda. Jag vill bara kunna säga att det finns mer än tillgänglighet som säger för ett nytt rådhus. Att det är så kallt i vinter och så varmt i sommar, det är också det dåligt arbetsmiljö för de som jobbar här. Tack. Tack så mycket. Då är det Jonny Cato, Centerpartiet, slutreplik. Ja, nu har jag bara varit här i cirka 3 veckor, men jag trivs ganska bra här. Men det är också hela tiden en kostnadsfråga. Vi vet ju om att Vänsterpartiet är ganska bra på att öppna plånböckerna. Så att det är som sagt återkommer ett förslag så får vi diskutera det då. Men jag tycker att man måste också ha en ganska sansad ton i den här debatten. Vi har tagit ett steg i rätt riktning här idag. Det tycker jag vi ska alla ska vara glada över. Och att rådhuset är lite mer tillgängligt än vad det var för 2 veckor sedan på grund av att Ingela belyste ett stort problem. Tack. Då har vi Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det. Ja, nu är det en ny mandatperiod och det har blivit en ny blågrön majoritetsstyrning här i stan. Och då kan man ställa sig frågan om vi ska kalla ordförande för herr ordförande eller hen ordförande nu för tiden. Jag låter det vara osäkt. Och gå vidare på vad jag tänkte besvara. Det är inte fel att ni uppmärksammar det här. Att det finns upplevt tillgänglighetsproblem. Men jag vill faktiskt påpeka att vi har ju faktiskt haft utmöten under många år med folk som har rullstol. Så det är ingen ny situation för oss. Men vi uppskattar ju att man gärna kan göra det enklare, speciellt för väldigt tunga elrullstolar, så kan det vara lämpligt kanske att se över möjligheterna på bottenvåningen. Men sen behöver man kanske inte vara så drastisk som Monier tyckte. Jag vet ju att han inte tycker om nationalromantiken, men vi behöver inte byta rådhus för det. Utan det går ju att lösa som jag ser det. Tack för ordet. Tack så mycket. Då har vi Ingela Andersson för Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, men bara som en ren upplysning. Det har ju funnits besöksrum nere på bottenvåningen tidigare där man kan ta emot alla människor, även de med tunga, stora hjälpmedel med stora rörelsehinder. Det var därför vi ville boka det när vi skulle ha besök av den här mannen, för vi visste inte vilken typ av hjälpmedel han satt i. Och då får vi besked på att det finns inte längre det besöksrummet. För det är så mycket folk i rådhuset som man har tagit bort det. Men det finns istället en rullstol som man kan lyfta över. Jag skulle vilja säga backa över. De med de svåraste funktionshindren sitter ju de största hjälpmedlen. Och det är ju helt ovärdigt att backa över dem i små rullstolar för att de ska komma in och kunna träffa oss politiker. Därav den här motionen, eller interpellationen. Och jag är jätteglad att det fick verkan så här snabbt. Så att man nu mer inte behöver vara bekymrad när man ska ta emot besök av rörelsehindrade i rådhuset. Tack. Jag har ingen mer på talarlistan och förklarar här med debatten för avslutad. Och då går vi över på ärende nummer 5 som är en interpellation till kommunstyrelsens första vice ordförande om avgifterna till kulturskolan. Och då är första namn på talarlistan Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågoda. Ja, ordförande och fullmäktigeledamöter. Jag får börja och tacka Annika för svaret. Det är ju bra att man får ett sånt. Politik är en fantastisk konst. För det är nog bara inom politiken som man på en enkel ja- och nej-fråga kan räcka ur sig 1,5 sida till svar. Jag tror inte det finns någon annan verksamhet som klarar det. När det dessutom är så långt svar så är det lite märkligt att det till och med innehåller en del sakfel. Det var inget tilläggsyrkande som gjordes i kulturnämnden.
Utan det var ett annat yrkande i det yrkandet som fanns. Det vill säga att det handlar om hur hög avgiften skulle vara. När man har läst hela texten så konstaterar man att svaret är nej. Jag hjälper till med den tolkningen. För att frågan handlade ju om huruvida Miljöpartiet kommer driva sänkta avgifter i den individuella musikskolan eller ej under nästa år. Och det är, efter man har läst här, ett svar som är nej. Detta är en tydlig förskjutning av Miljöpartiets politiska profil inom kulturen. För att tidigare har man alltid gått i spetsen, till glädje för oss i alla fall, när vi samarbetade tidigare. Men nu så får vi väl en aning om vad som kommer ska när man sitter och ska styra den här stan tillsammans med de blåa. Jag nämner i texten också att jag tycker det är lite märkligt att man inte hyser större förtroende för den regering som faktiskt sitter vid makten just nu. Alltså, jag litar på Stefan Löfven och Åsa Romson att de kommer få den här budgeten genom riksdagen. Det gör tydligen inte Miljöpartiets lokala företrädare, vilket ju tydligt kommer i uttryck i den artikel som jag refererar till. Och det får ju stå för dem. Skälet till att man från Miljöpartiets sida inte vill godkänna den här sänkningen som vi yrkade på är ju att man inte har fått en konsekvensanalys. Och då ska jag hjälpa till med den konsekvensanalysen. Om vi sänker avgiften för barn i den individuella musikskolan så kommer fler barn ha möjlighet att gå i den. Det är inte mycket svårare än så. Det är också så att om man behöver räkna på det här så är det också ganska enkla siffror. Miljöpartiet säger i svaret, eller Annika säger i svaret, att vi inte ska föregripa någon budgetprocess. Så jag antar att du då syftar på den i riksdagen. För det är ju trots allt så att Miljöpartiet har ju köpt den borgerliga budgeten som lades i somras för 2015. Vi vet ju alla inför nästa, vi som sitter i kommunstyrelsen, att det finns inget där ändringsärende i budget. Eller tilläggsbudget eller vad man vill kalla det. Det vill säga man ändrar lite i organisationen men det sker inga satsningar. Så Miljöpartiet står ju bakom den budget som vi tog i somras för 2015. Vilket ju är ganska anmärkningsvärt med tanke på att man röstade emot den i somras. Slutligen så kan man ju konstatera att utan statliga pengar så kommer inte Miljöpartiet driva en sänkt avgift till kulturskolan eller den individuella musikskolan. Och det får man ju acceptera. Men jag tycker det är en mycket tråkig positionsförskjutning som Miljöpartiet visar genom sitt svar och sitt agerande i kulturnämnden. Tack för ordet. Tack. Då lämnar jag ordet till Annika Roman, Miljöpartiet. Varsågoda. Tack så mycket, herr ordförande. Ledamöter och lyssnare. Och tack så mycket Ola för att du lyfter en av de viktiga aktörer vi har som arbetar med kultur och barn. Självklart så är sänkta avgifter en av de medlen som tillsammans med andra syskonrabatter som vi nu också tagit beslut om att vi ska ha. Som ska kunna hjälpa oss att nå ut till nya grupper. Men Miljöpartiet har inte bara som ambition att sänka avgifterna så att det ska vara möjligt för alla barn att lära sig. Vi vill också att Sverige, likhet med Danmark, ska ge alla barn i riket tillgång till en kulturskola. Och vi vill att den ska vara kvalitativ. Därför är regeringsförslag att skjuta medel till Sveriges kommuner för avgiftssänkningar mycket välkommet. Därför att det, om det går igenom, kommer inte på något sätt att hota de kvalitetsmål som varje kommun sätter upp. Den budgeten som togs i somras, den måste kulturskolan kunna få jobba med utan att vi sätter våra klåfingriga fötter i den, eller fingrar i den. Det här förslaget, vare sig det är ett tilläggförslag eller väl det inte, när det kom ganska sent i kulturnämnden. Men vad vi väntar på det är att i nästa möte som kommer imorgon, då kommer också nämna att få en rapport om de förutsättningar som finns för att nå ut till nya grupper. Den här rapporten, den visar tydligt att inom nuvarande ekonomiska ram så är det omöjligt att göra mer än vad man gör idag utan, alltså när det gäller att nå ut till nya grupper, utan att ändra kulturskolans huvudinriktning och kraftigt skära ner på den undervisning som bedrivs idag på Dunkers kulturhus. Ska man med framgång arbeta aktivt med insatser i socioekonomiskt utsatta områden så krävs långsiktighet. Det krävs professionellt uppbyggda lokaler ute på skolorna för att barnen ska kunna arbeta med en konstnärlig process och kvalitet verkligen ska kunna skapas. Och för allt detta krävs ekonomiska resurser av ett helt annat slag än vad kulturskolan har idag.
Naturligtvis hoppas vi att regeringens förslag att den går igenom. För det är endast med det här beslutet i ryggen som vi kan sänka avgifterna till kulturskolan nu till våren. Det var det beslutet handlade om. Vet du, Ola Möller, som interpellerar, vad som hade hänt om ett förslag om att föregå regeringens beslut och sänka avgifterna mitt under pågående budgetår gått igenom? Vet du vad som hade hänt då? Nej. Ett scenario är alltså att förslaget inte går igenom i riksdagen. Det finns ett främlingsfientligt och framförallt kulturfientligt parti som vi inte kan lita på här. En annan är att vi inte skulle få del av de medlen eftersom vi redan själva sänkt avgifterna. Inser du att om beslutet går igenom så skulle vi alltså inte kunna få, vi vet inte om vi skulle få medlen från regeringen. Och då inser du inte att vi politiker då hade tvingat kulturskolan att skära i annan verksamhet. Rapporten visar att kulturskolan måste skära i sin kvalitet ifall vi hade minskat intäkterna. Vad säger ni i S? Hur mycket är ert populistiska utspel om sänkta avgifter värt? Ni fick medieutrymme, en möjlighet att hacka på era gröna vänner. Men ert förslag visar att det här är viktigare för er att gilla fällor och opposition än att ge schyssta förutsättningar för barnen och deras kultur. Vi har köer på kulturskolan. Skulle dessa få bli ännu längre efter ert förslag? Skulle man friställa en pedagog, minska individuell undervisningstid, sluta reparera instrument, dra in på konsertverksamheten, minska antalet prova på förmiddagar, det enda redskap kulturskolan inom en rimlig budgetram har för att nå ut till nya grupper. Detta är exakt vad ni äventyrade med ert ogenomtänkta förslag. Och jag är mycket glad över att vår ledamot hade modet att stå emot ett mycket ogenomtänkt förslag trots att han visste att i media skulle han framställas som negativt. Det är att ta ansvar. Men i nästa budgetprocess visar det sig att vi inte får igenom från regeringen medel till sänkta kulturskolan. Så självklart är detta en av de saker som vi ska arbeta för. Men aldrig att vi ska göra det på bekostnad av kvalitet. Tack. Tack. Då var det replik från Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågoda. Ja, det är ju härligt att det första replikskiftet vi har sen ni tar över makten så blir vi anklagade för populism. Jag tycker väl det är lite magstarkt. Det handlar om en hundring för de här barnen. Det är för oss kanske inte så mycket pengar, men för många av de barnen som inte har möjlighet att få del av den individuella musikskolan så är det mycket pengar. Det kan vara så att det är det som avgör om man söker eller inte. Klart jag vet vad konsekvenserna är. 200 000 om året hade det kostat ungefär. Tittar man då på delårsbokslutet från augusti så är ju kulturnämnden en av de nämnder som faktiskt även i sämsta utfallet kommer gå med positivt resultat. 1,8 miljoner kommer man förmodligen plussa enligt prognoserna. Och jag menar, där finns ju pengar. Vi är beredda att skjuta till dem. Det är ju inte ni och det hör vi här. Även om inte pappa staten betalar. Tack. Då är det ett genmäle från Annika Roman, Miljöpartiet. Varsågod. Inte på något sätt förringar jag vilket viktigt verktyg det är att sänka avgifterna. Det är ett viktigt redskap. Och det är det vi måste se framöver om pengarna räcker till. Men vad du inte kan svara på, det är att fortfarande, hade vi sänkt avgifterna här så finns alltså risken att vi inte hade fått ta del av regeringspengar utan helt och hållet få stå för pengarna själva. Det hade minskat. 200 000, det är faktiskt en lärartjänst. Inser du, är inte detta en sänkning av kvaliteten? Det här förslaget hade inte något tilläggsförslag om hur detta skulle finansieras. Utan allting skulle tas genom budgetram. Det är att sänka kvaliteten, Ola. Ola Möller, Socialdemokraterna, slutreplik. Så lärarna har låga löner, men att få en lärare för 200 000, det är ju en nyhet för mig. Oavsett det, vi är beredda att ta den här kostnaden, Annika. Det är inte ni. Ni har inte yrkat på att det ska ändras någonting i nästa års budget heller för att driva på det här. Ni köper den blåa budgeten rakt av. Ni accepterar en borgerlig politik som ni bara för någon månad sedan var emot. Och nu så är det tydligen så att ni inte heller är beredda att ta den kostnaden som detta skulle innebära om inte staten skjuter till pengar. Vi är beredda att satsa på kulturen. Det var ni tidigare också. Nu visar ni vad det handlar om när ni kommer till makten. Och det får vi ju acceptera. Men vi tackar för klargörandet. Avslutande genmäle Annika Roman, Miljöpartiet. Du kan inte slingra dig från det faktum att vad ni föreslog här hade kunnat innebära en kvalitetssänkning. Vi hade inte på inget annat sätt. Men det som jag tycker är underbart med den här interpellationen, Ola, det är att Socialdemokraterna här visar en jättestark ambition.
Men det är väldigt, väldigt viktigt. Och det här, den här rapporten som man kommer att arbeta med i kulturnämnden nu visar att man kan inte göra någonting för att nå ut till fler grupper, till nya grupper, utan att tillföra medel. Och det här ska vi ta med oss. Det viktigaste i den här debatten tycker jag är att vi har fått belysning av att kulturskolan är skicklig på det de gör, men kvaliteten kommer att minska om vi ska nå ut till nya grupper och inte samtidigt tillföra medel. Kultur är en av de viktigaste verksamheter vi har. Den kan till och med på många sätt visa som viktigare än tillgång till arbete när det handlar om att utveckla sin identitet och att kunna hantera livet. Så för alla människor, för barn och unga. Vi vet att kulturen ökar resultaten och är väldigt viktig. Så fortsätt slåss för den. Det kommer jag att göra. Tack. Då lämnar jag ordet till Ingrid Mattiasson Saarinen från Vänsterpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Som Ola Möller sa så fanns det ett utrymme. Det är en mycket sned rekrytering av barn och ungdomar till kulturskolan. En mycket hög andel av eleverna bor på Tågaborg och Wilson Park. Och väldigt få kommer från Närlunda eller Höga Sten. För att nå både fler och nya grupper handlar det förvisso också om att söka sig utanför dagens ramar och arbeta på ett annat sätt än tidigare. Men terminsavgifterna spelar en stor roll i sammanhanget. För många familjer i ekonomiskt knappa omständigheter är 700 kronor i terminsavgift väldigt mycket. Nu har kulturnämnden fastställt avgifterna i kulturskolan till 700 kronor för 2015. S vill ha en sänkning av terminsavgiften till 600 kronor. Ja, det fanns till och med ett förslag på 500 kronor. Men slutligen så la S fram en kompromiss på 600 kronor. Tyvärr så röstade Femklöven och SD emot den föreslagna sänkningen. Och i MP:s fall så röstade man alltså stick i stäv mot intentionerna i den egna kulturministerns syn på avgifternas betydelse. För att göra det möjligt för fler barn och ungdomar att delta. Vi i Vänsterpartiet beklagar detta. Vi vill inte att tjockleken på föräldrarnas plånbok ska vara avgörande för om någon ska kunna delta i kulturskolan eller inte. Och det fanns utrymme. Det är inte populistiskt att säga. Kvaliteten hade inte behövt bli lidande. Tack. Då lämnar jag ordet till Maria Ward, Socialdemokraterna. Varsågoda. Tack för det, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag måste ju säga, men om vi tystnar lite i salen nu och så lyssnar ni. Hör ni andra precis som jag att här finns en falsk ton och den skallrar riktigt obehagligt i örat. Ni balanserar Miljöpartiet på en slak lina nu. Om vi tittar tillbaka i tiden, ibland är det jättebra att ha erfarenheten. 2006 lade kulturnämnden ett förslag om en obligatorisk kulturskola. Att alla barn skulle få prova konstarterna upp till femte klass utan kostnad. Och sedan utifrån det välja till sin kulturskola vilken kurs man ville gå. Då var Miljöpartiet med och röstade ja. Femklövern röstade nej 2007 när det kom på fullmäktiges bord. 2007 då hade vi haft ett maktskifte och då höjde Femklövern terminsavgifterna med 40% på ett klubbslag i kulturnämnden på terminsavgifter och hyra på musikinstrument. Och sen så för ett tag sedan, 2 år sedan, så tog vi en rapport. En motion som handlar om barn i ekonomiskt utsatta familjer. Och där man visar, precis som Ingrid sa, men det är framförallt Larod Hittarp och Ramlösa som har barn i kulturskolan. I en subventionerad, skattesubventionerad verksamhet. 0 barn i Höga Sten. Och mindre barn på Närlunda och andra områden. Där röstar ni för den motionen. Ni balanserar på väldigt slak lina nu när ni säger nej till sänkta avgifter. I kulturskolan. Ni har hela tiden varit med
på att sänka, förbättra för barnen att komma in i kulturskolan och att det ska nå alla barn. Nu säger ni nej i kulturnämnden. Snacka om populism. Från ena månaden är man i opposition, nästa månad styr man och då säger man nej till barnen. Tonen är falsk. Tack. Jag lämnar ordet till Lars Dalesjö, Miljöpartiet. Varsågoda. Fullmäktige ledamöter, åhörare. Det gäller ju att veta vad det här handlar om i sin helhet. Det handlar inte bara om avgifter. Det framgår väldigt, väldigt tydligt av de underlag som finns i de här sammanhangen att det är många barn som står på kö till kulturskolan. Det vill säga att sänker vi avgifterna så är det ändå fler barn som kommer att stå på kö. Det är inte så att fler får plats för att vi sänker avgifterna. Det vi skulle behöva göra istället för att jobba med avgifterna är att lägga in mer pengar till kulturskolan. Och det är också med i precis samma utredning om att kulturskolan själva säger att om vi ska få fler barn in i den här verksamheten så behöver vi nya pengar. Inte mindre pengar. Nya pengar för att kunna möta nya grupper. Precis det som ni pratar om. Grupper på Närlunda, på Dalhem, på Drottninghög, på Fredriksdal. Som i väldigt liten utsträckning använder det här. Och det finns också ett förslag från kulturförvaltningen om hur man ska göra det. Att jobba med ett helt annat sätt som är faktiskt helt kostnadsfritt. Skulle vi göra som ni säger så sänker vi ju faktiskt för de som redan är i musikskolan. Och det är inte barnen på Närlunda eller Fredriksdal eller Drottninghög eller Dalhem. Det är helt andra områden som faktiskt är representerade i det här sammanhanget. Jag tycker kanske inte det är det mest angelägna att göra. Utan jag tycker det är viktigare att fler får tillgång till det. Och det är också en del av den här politiken. Och då är det lite märkligt att man bara tittar på avgiften här och inte tittar på helheterna. Sen försöker man göra en affär av också att Miljöpartiet skulle vara emot regeringen eller emot vår minister på kulturområdet. Nej, det är vi inte. Men ministern säger att vi kommer att komma tillbaka på vilket sätt vi ska i så fall bidra till kommunerna så att de kan sänka sina avgifter. Det säger man i den presskonferens som var vid samma tillfälle som vi pratade om det här i kulturnämnden. Och då kanske det är lämpligt att vänta tills vi får se det där sättet. Antagligen är det ju ett specialdestinerat statsbidrag till kommunerna för att kunna sänka avgifterna. Och då är det ju självklart att det inte är någon kommun i Sverige som säger nej till det. Oaktat om den är socialdemokratiskt eller miljöpartistiskt eller blågrönt styrd. Sen är det klart man tackar ja till de bidrag som kommer från regeringssidan. Så att det här med konsekvensanalys, det ni gör det är ju faktiskt att färre barn får tillgång till musikskolan med det förslag som ni lägger. Och så säger ni slak lina och andra saker i det här sammanhanget. Det är ganska anmärkningsvärt sätt att debattera. Läs på lite bättre vad det finns för förslag i kulturnämnden. Tack för ordet. Tack. Då är replik begärd av Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, här silas det mygg och sväljs elefanter friskt. Alltså, det är ju inte så att för att vi sänker avgifterna för de barnen som är inne så blir det färre barn som får tillgång till det. Alltså det är ju fullständigt falsk matematik. Dessutom är det ju så att budgeten tas i december nu för nästa år. Och ni har inte yrkat på några ändringar i den stora helheten och ni vill avvakta att statsbudgeten ska tas då den 3 december. Dessutom är det så att det går ju sen vidare till utskottsbehandling och då kan vi ju skjuta det till nästa, alltså andra sidan årsskiftet innan utskotten är klara med sina utgiftsområden. Så då kan det ju bara räknas som ett förlorat år. Och sen är det väl så att det är ju ny termin som börjar. Det är väl inte så att alla de barnen som är i kulturskolan idag kommer gå kvar, eller musikskolan är det, kommer gå kvar. Utan det kommer ju ett nytt intag, eller hur? Om vi då har sänkt avgifterna så möjliggör vi fler att söka. Sen är inte vi främmande för att utöka den här verksamheten heller. Det tror jag inte Miljöpartiet är heller. Så att det där är en falsk matematik, Lars. Tack. Då är det ett genmäle från Lars Dalesjö, Miljöpartiet. Varsågod.
I alla fall i den matematik som jag har lärt mig så är det så att det finns utgifter och intäkter. Minskar man intäkterna så får man inte råd med mer saker. Det är den matematik jag har lärt mig. Det är klart att intäkterna har en betydelse. Du sa själv att det kostar 200 000 kronor att genomföra det här. De 200 000 kronorna minskar ju verksamheten, måste ju minskvara med motsvarande om man stoppar in nya pengar. Kulturskolan själva har sagt att de vill göra andra insatser, för de tror inte på de sänkta avgifterna för att få in nya grupper, utan de vill jobba med en helt kostnadsfri modell som kallas L-Systema. Det vore mycket bättre att satsa pengarna på det, för det skulle verkligen tillgängliggöra de som idag inte får del av musikskolan. Men jag förstår att ni inte har läst de delarna och inte känner till att det finns sådana förslag från kulturskolan idag. För då hade ni ju antagligen gått på det. Sen när vi pratar om... Tiden är slut, Lars. Tack. Slutreplik, Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Om du hörde i min replik till Annika så sa jag att vi är beredda att ta den kostnaden på 200 000. För vi menar att de pengarna som finns i kulturnämnden räcker till det. Sen givetvis hade det väl varit jättebra om vi hade gått på en avgiftsfri skola, kulturskola. Det sa vi ju faktiskt i vår budget i somras att vi ville införa. Så vi satte ju pengar i vår budget i somras, som jag minns, så var ju Miljöpartiet också inne på den linjen. Men ni gör ju ingen förändring, Lars. Ni gör ju faktiskt inget aktivt, det vill säga 2015 så kan vi glömma allt det du snackar om. Och det är jättebra om ni kommer tillbaka 2016. Men en sänkt avgift 2015 hade gjort att fler barn hade kunnat efterfråga tjänsten. Det är ju simpel ekonomi, och det brukar ju den borgerliga sidan tycka är något som är verkligen attraktivt. Sänk avgifterna, fler efterfrågar. Hur svårt är det? Tack. Avslutar ni igen med Lars Dahlsjö, Miljöpartiet. Varsågod. Nu råkar det ju vara så att det är kö till musikskolan. Det vill säga, det är fler som vill komma in. Om vi sänker avgifterna så blir inte den kön kortare. Utan det beror ju på att vi har för lite pengar att driva kulturskolan med. Så det kommer inte något mer barn in i kulturskolan genom att vi sänker avgifterna. Och den matematiken, hur man skulle liksom, när det är köer och vi inte kan ta in alla idag, att avgifterna skulle påverka det, den förstår jag ingenting av. Tack. Då är det replik om Maria Ward, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det. Nej, men då, Lars Dahlsjö, då kan man ju höja avgifterna så mycket så ingen kö behöver vara, för att ingen har råd att gå det. Alltså, rapport för barn i ekonomisk utsatthet visar på att hindret i den redan skattesubventionerade kulturskolan är avgifterna. Hade ni varit med och hade vi kunnat få igenom den kulturskola vi hade 2007, där ni var villiga att tillskjuta 9,6 miljoner i kommunala pengar, satsa på det i budgeten så är vi överens. Se till att alla barn får en tillgång till kulturskolan istället för att stå och tjafsa om att det är kö och att det är ett problem. Det är jättebra att det är kö till kulturskolan, men alla barn ska ha tillgång för den skattesubventionerad verksamhet. Tack. Då har Lars Dahlsjö begärt genmäle. Varsågod. Ja, nu så ska vi prata då om hur budgeten och internbudgeten ser ut för 2015. Ja, det är mycket riktigt så att den ärendet är uppe på kulturnämnden på torsdag nästa vecka. Men jag trodde att vi pratade om just specifikt avgifterna. Jag säger att alla de här sakerna hänger ihop. Därför måste vi ta det i ett sammanhang. Vi kan inte bara plocka ut en del av det. Utan de här andra förslagen finns också från kulturförvaltningen inför vårt sammanträde på torsdag. Tack. Då är ordet begärt av Emir Mehmedovic, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande. Ledamöter, åhörare. Jag blir ju lite bekymrad och beklämd. Det här med intäkter och kostnader som vi fick en liten marknadsekonomisk förklaring hur det ska fungera i kulturen vänder jag mig starkt emot. I och med det skattefinansierat och det ska se till att vårt samhälle byggs ut och våra medborgare berikas. Och att då tala om att en kö som redan finns
inte kommer att bli mindre och man kommer inte hjälpa andra in, eftersom det blir bara de som redan finns där som får sänkningen. Det luktar också en väldigt konstig protektionism, kan man ju vända det till. Ska vi då se till så att de som har råd, ska bara de få lov att vara där, så kan vi ju då behålla de här. Men vill vi släppa in mer människor så ska vi ju sänka. För då är det fler som vågar skicka sina barn och prova de här instrumenten som jag gjorde för några år sedan. Jag har barn, 2 stycken, som går i musikskolan. Jag har råd. Så att det är inga problem för mig. Men där fanns en hel del andra i mina tjejers klasser. För de, vi bor i ett område som inte är så starkt ekonomiskt. De hade inte råd. De kunde inte följa med när mina tjejer sa att nu är det öppet hus nere på musikskolan. Ska ni följa med? Så frågade de sina föräldrar och så sa de nej. Det har inte vi råd med. Jag tycker det är väldigt dåligt det här. Tack. Tack. Då har Lars Dalesjö begärt ordet. Okej. Men du vill inte gå upp och säga någonting mer? Då är det så att jag ser inga mer på talarlistan och förklarar här med debatten för avslutad. Ärende nummer 6, eventuellt nya frågor. Där har vi inga sådana. Ärende nummer 7, en revidering av kommunfullmäktiges arbetsordning. Det är ingen på talarlistan. Jag skulle vilja säga så här då, att kommunfullmäktiges presidium har fått tydligare arbetsuppgifter. Vi kommer att ses på tisdagar framöver. Och att ersättarna, icke, som jag sa förut, även icke-tjänstgörande ersättare måste anmäla dem och tänker lämna sammanträdet. Och då finns det ett förslag till beslut som lyder att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige beslut att anta förslag till ny arbetsordning för kommunfullmäktige. Kan vi göra så? Sen går vi över till ärende nummer 8. Regler för utbetalning av kommunalt partistöd, utbildningsbidrag och bidrag till politiska ungdomsorganisationer i Helsingborg. Ordet är begärt av Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Här säger jag numera, eftersom jag har kommit fram efter nogsamt övervägande, att vi är konservativa i vår grupp, så vi håller oss till här istället för hen. Tack. Poängen är den i alla fall att vi tycker ju att i det framskrivna ärendet är vi inte helt nöjda. Vi har årligen begärt att man ska minska i vår budget, partistöden. Detta har vi ju inte hörsammats, så därför väljer vi då att inte delta i det här beslutet. Vi tycker alltså följaktligen att partistöden är fortfarande för höga. Tack. Tack så mycket för den. Jag har ingen mer på talarlistan. Förslag till beslut. Kommunstyrelsen är redo att fatta beslut. Ja. Förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta att anta förslag till regler för kommunalt partistöd, utbildningsbidrag och bidrag till politiska ungdomsorganisationer i enlighet med vad som framförts i ärendet samt att reglerna ska gälla från och med den 1 januari 2015. Och så ska jag upprepa att Sverigedemokraterna ej deltar i beslutet. Kan vi besluta så? Då går vi över på ärende nummer 9 som är antagande av pensionsbestämmelser för förtroendevalda. Och där är ingen på talarlistan heller. Är vi redo att gå till beslut? Då är förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta att anta bestämmelser om omställningsstöd och pension för förtroendevalda med tillhörande bilaga och kommentarer att tillämpas på förtroendevalda som nytillträder ett eller flera uppdrag efter valet 2014. Att utse kommunstyrelsen till pensionsmyndighet för förtroendevalda samt att justera paragrafen omedelbart. Kan vi ta dem i en klump så? Då beslutar vi så. Och att justera paragrafen omedelbart enligt de gamla rutinerna. Tack för det. Då går vi över på ärende nummer 10. Som är antagande av bestämmelser om ersättningar till kommunalt förtroendevalda.
Och då lämnar jag över ordet till Anna Ingers från Socialdemokraterna. Varsågoda. Ja, herr ordförande, ledamöter och åhörare. Vi yrkar på tillägg på sidan 6 stycke 2 där vi vill att romområdet ska ingå. Trots att romområdet enligt stadgar inte är antagen av fullmäktige så menar vi att uppdraget är liknande och att det borde utgå samma arvode åt romområdet. Då yrkandet inte mottagits positivt lämnar vi in en reservation i enlighet med den vi la i kommunstyrelsen. Tack! Tack, jag lämnar ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågoda. Tack för det, herr ordförande. Från Sverigedemokraternas sida kan vi svårligen acceptera den fördyrning som den blågröna majoriteten har genomdrivit genom det här nya reglementet som ni vill införa. Alltså det är ju flera miljoner extra årligen vi pratar om som denna uppgörelse kostar skattebetalarna i Helsingborg. Detta är helt onödigt enligt vår mening. Ni har infört flera stycken andra vice ordföranden samt utökat nämndernas storlek. Detta är inte försvarsbart. Från Sverigedemokraternas sida så väljer vi därför att inte heller delta i detta beslutet. Från Miljöpartiets sida så hade det varit klädsamt att man kunde förklara för väljarna i Helsingborg varför det var just en nödvändighet att behöva utöka den här organisationen. Nu hör det till saker där man gärna liksom anger oss som ett skäl, och det är kanske tacksamt att man tycker att vi är ett bekymmer, så man tycker att den politiken blir så svårjobbad så vi måste utöka den politiska organisationen. Men det är inte riktigt klädsamt. Jag tycker att det är svaret skyldiga. Tack. Tack. Då lämnar jag ordet till Peter Ahlbom, Vänsterpartiet. Varsågoda. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Vi i Vänsterpartiet kommer att yrka återremiss på det här ärendet när det gäller ersättningarna till kommunalt förtroendevalda. Av den anledningen att jag sitter som ledamot i ungdomsrådet som politiker. Jag sitter i idrotts- och fritidsnämnden just nu, det tog till i alla fall. Och jag är imponerad av det arbete som ungdomsrådet har lagt ner. Vi har rätt många år varit bekymrade över en tynande tillvaro i ungdomsrådet. Och det kan vi definitivt inte påstå att det är nu, utan tvärtom. Med hjälp av samordnare och så vidare från kommunen så lägger de ner ett oerhört arbete, både tid och engagemang. Därför är jag oerhört förvånad egentligen när man som ledare, eller vad heter det? Ja, som ungdom i ungdomsrådet inte kommer till att ha någon ersättning för det arbete de lägger ner. Utan det gäller bara i de övriga råden. Så vi kommer till yrka återremiss, och jag kan läsa upp det. Att man ändrar reglementet så att sammanträdesarvodet gällande företrädare i kommunala handikapprådet, kommunala pensionärsrådet, kommunala integrationsrådet och kommunala ungdomsrådet sätts på ett likvärdigt sätt. Vi kommer dessutom att yrka bifall till Socialdemokraternas reservation gällande romarådet, eftersom det också ska gälla dem givetvis. Jag kan inte förstå, jag har andra politiker som sitter där som företräder majoriteten, som vet vilket arbete ungdomarna lägger ner. Jag kan inte annat än se det som ett tecken på att ungdomar inte är lika mycket värda. Deras tid och engagemang lägger man inte ner och vill inte betala. Och för mig är det ytterst bekymmersamt. Men jag kan förstå att det kommer från de blåa. För det är en politik de för. Ungdomar ska ha lägre löner, till exempel på arbetsmarknaden. Men för mig är detta, jag ska ta i lite på gränsen till diskriminering. Du kan som pensionär i en intresseförening för ersättning. Du kan i integrationsrådet, om du är med i en intresseförening som arbetar för integration, för ersättning. Men du kan inte som ungdom i ungdomsrådet få någon ersättning för den tid och engagemang du lägger ner. För mig är det rätt så anmärkningsvärt. Så vi i Vänsterpartiet yrkar i första hand återremiss på det här. Och sen yrkar vi också bifall till Socialdemokraternas reservation angående rområdet. Tack. Tack. Då har det begärt en replik av Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Men Peter Ahlbom, du vill ju att alla ska ha mer hela tiden. Alltså det finns en ekonomisk gräns för allt. Innan ni varit uppe och orderat om samma sak, att insynsplatser ska också arvoda. Men vi kan ju inte arvodera alla som vill engagera sig. Det finns ju en baktanke med att man engagerar sig någonstans också med det ideologiska synsättet. Någonstans måste man dra gränsen. Jag tycker ju att gränsen är rimlig vilka uppdrag som arvoderar. Jag tycker dock inte, som jag tidigare sagt, att det är rimligt att man ska ha fasta arvoden.
bistå oss hellre i det yrkandet i vår budget i sommar till exempel. Så det förefaller vara lite mer seriöst från Vänsterpartiets sida. Tack. Tack. Då har Peter Ahlbom, Vänsterpartiet, begärt genmäle. Varsågod. Tack så mycket. Alltså Mikael Rosenberg, seriöst. Ni deltar inte i beslutet här. Ni deltar inte i det föregående beslutet. Är det seriöst? Nej, alltså du ska inte komma upp. Sitt i ungdomsrådet och se vilket arbete och hur seriösa de är på detta. När det gäller Ung 042 till exempel i samband med Helsingborgs stadsfest. Vilken oerhörd tid och engagemang de la ner för att fixa detta. Tack. Tack. Då lämnar jag ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna, för den slutreplik. Varsågod. Tack för det, ordförande. Jo, Peter, vi är faktiskt rätt seriösa. Vi har hela föregående mandatperiod bedrivit att vi har personer som har intresse och engagerar sig politiskt för tjänstgöra på våra insynsplatser. Oavvärderat, för vi anser att det hör till. Sen kan man ju inte, jag förstår inte heller din tanke här att Romarådet ska ha ett ersättning liksom. Det är vi där igen ju. Mer pengar till allt och alla. Det funkar inte. Det får vara på samma villkor som gäller för övriga. Man kan inte särskilja, tycker jag. Tack. Tack så mycket. Då lämnar jag över ordet till Peter Ahlbom, Vänsterpartiet, för avslutande genmäle. Varsågod. Nej, tack så mycket. Nej, alltså det här med likvärdighet, det är ju någonting som ni överhuvudtaget inte känner till. Så jag förstår att ni resonerar som ni gör i Sverigedemokraterna. Tack. Tack. Då lämnar jag över ordet till Christian Orsing, Moderaterna. Varsågoda. Tack för det här, ordförande. Tänkte gå upp och bara kort bemöta en fråga som har debatterats i både det här forumet och flera andra tidigare. Och det är frågan om hur staden arvoderar eller vem man arvoderar i olika sammanhang. Och det är yrkande som har framkommit från Socialdemokraterna. För vår sida så är det här frågan om en likabehandlingsprincip. Staden samverkar med väldigt många olika medborgare, intressenter och organisationer. Och vår strategi vad gäller samarbetet med helsingborgare med romskt ursprung är ju precis som den nationella strategin att det ska handla om likabehandling. Att våra helsingborgare med romsk bakgrund ska leva på precis samma villkor som alla andra. Och jag brukar göra jämförelser med våra prioriterade områden och vårt områdesrelaterade arbete på till exempel Drottninghög eller planteringen där dialogen med de boende är jätteviktig. Och i inga andra sammanhang så arvoderar vi den här kontakten. Så i likhet med den linjen så yrkar jag bifall till det liggande förslaget. Däremot så tycker jag att viktigt medskick är när staden samverkar med medborgare. Oavsett om det i det här fallet är med Romarådet eller med andra grupperingar så är det väldigt viktigt att staden är flexibel. Och när man då samverkar så samverkar man på villkor och på tider när det passar de grupper man behöver ha en relation med. Och det kan även innefatta utanför ordinarie tjänstgöringstid för stadens tjänstemän. Och det är viktigt där att vi är flexibla och tillgängliga. Tack. Tack så mycket. Jag lämnar ordet till Liselott Lindskog, Miljöpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Regeringen antog ju då 2012 det här strategin om romsk inkludering. Och det var ju då 5 pilotkommuner varav vi är den ena. Och det känns ju också då viktigt att man tydliggör att detta är ett råd som ingår i ett projekt som ska pågå. Och därför så vill då vi Miljöpartiet stödja Socialdemokraternas reservation mot beslutet. Tack. Tack så mycket. Då lämnar jag ordet till Christer Rasmusson, Folkpartiet. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, det är väl rätt det som Peter Ahlbom påpekar, men det är så att de som sitter i ungdomsrådet får då sin ersättning från barn- och ungdomsnämnden, men det skulle naturligtvis stå där i så fall. Det är helt rätt. Vi betalar en ersättning till dem på 300 kronor tror jag. Det ska naturligtvis vara lika för alla. Jag vet att man kommer också se över hela rådens reglement här, så det återkommer man på början på nästa år, för det ska vara lika. Och jag tror också att det ska vara lika ersättning för alla som sitter runt samma bord också, både politiker och då företrädare när man då har de här mötena. Tack. Tack så mycket. Då lämnar jag ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, Peter, att värdera människor lika. Jag var i Vilnius nyligen och besökte KGB-museet.
Och på tal om ert partis blodiga historia och värderingar så kan ni ta en åtanke det kanske. Jag vill också uppmana till att nu har vi en ny mandatperiod. Det blir ju löjligt att hela tiden komma med konstiga genmälen här i salen. Och jag vill också påminna herr ordförande att vi har ju etiska riktlinjer att följa. Och det kan vara i läge att en del tänker på detta mer än andra kanske. Men det är liksom här vi lägger bruket hur vi ska tolka och tycka och lägga etiketter på varandra. Det finns ju partier som är extremt demokratifientliga här i salen. Det finns ju partier som har extremt dålig historia för sina partier. Men vi är här för att diskutera detta som sker här och nu och respektera demokratins spelregler. Tack. Tack. Jag lämnar ordet till Peter Ahlberg, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Jag hörde faktiskt inte riktigt vad du sa där, Christer. Men jag förstod rätt så var det 300 kronor från barn- och utbildningsnämnden. I så fall som man fick som ungdom i ungdomsrådet. Ursäkta. Ja, men det vet jag att det ses över stadgarna. Och det är faktiskt ungdomar själv som har drivit på det. För de tycker att det behövs för att de vill ha lite effektivare och så vidare. Så att det är mycket de som ligger bakom det tillsammans med samordnare som hjälper till med det. Men 300 är inte 500 och jag förstår inte varför man inte skulle kunna ändra att det på något vis blir likvärdigt i så fall. Och att det står i ett reglement, precis som för de andra råden. Så att det är mycket möjligt att detta sätter igång någonting, att när vi tittar över stadgar och så framöver och man tar en diskussion med ungdomsrådet så förstår kanske mer än vi politiker som sitter i ungdomsrådet vilket tid och engagemang de lägger ner och att de faktiskt kan få en likvärdighet i ersättningen i arvodet när de gör det arbete som de gör i ungdomsrådet. Tack. Tack. Christer Rasmusson, Folkpartiet. Peter, du och jag sitter i ungdomsrådet. Jag vet mycket väl hur bra arbete man gör. Man ska naturligtvis ha lika mycket eller lika lite hur man uttrycker det som man har i övriga råd. Och det ska vi se till så att de får. Tack. Tack. Då lämnar jag ordet till Ingela Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, alltså nu dyker det upp helt nya fakta i det här ärendet. För så vitt jag har förstått tidigare så har inte vi haft en aning om att man har arvoderat ungdomsrådet. Och när vi har diskuterat det här på presidiet i kommunstyrelsen så har inte det heller framkommit. Så vi skulle vilja aktionera oss och få faktiskt diskutera den här återremissen, så fall i vårt parti. Så vi begär en aktionering på 5 minuter. Kan vi bifalla aktionen i 5 minuter? Så låter jag.
De här, va? Då återtar vi sammanträdet och jag har Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna, har ordet. Varsågoda. Tack för det, herr ordförande. Ja, jag ställde en fråga innan till Miljöpartiet och jag tycker fortfarande inte jag fått ett svar, eller medborgarna i Helsingborg. Men ni försvarar och tycker att det är helt rätt att vi utökar den politiska organisationen på det sättet som ni nu har fått igenom. Och tycker det är helt rätt att det kostar några miljoner extra varje år. Det rimmar rätt illa, kan jag tycka. Sen kan jag även tycka att Vänsterpartiet, jag kanske Peter Albom kommer ut på att säga någonting om detta. Var står ni i frågan? Ni tycker tydligen att det också är helt okej att göra av med skattepengar på det här sättet. Ja, jag lyssnar gärna på svaret och jag tror säkert att era väljare också gör det. Våra gör i alla fall. Tack, då lämnar jag ordet till Peter Danielsson, Moderaterna. Varsågoda. Tack för det, fru, jag är så van vid det, herr ordförande. Det är liksom 8 år av fru här. Jag ska inte berätta historien från riksdagen som jag berättat tidigare mandatperioden. Den tar vi i fikapausen. Hur som helst så skulle jag vilja säga några ord också i den här debatten. Jag kan tänkte börja med att säga någonting om att även vi från de blågröna ser naturligtvis ungdomarnas roll och betydelse i Helsingborg. Jag noterar likt en del andra talare här att ungdomsrådet har börjat fungera bättre och bättre. Och just nu så har vi många väldigt, väldigt engagerade ungdomar i rådet. Och inte minst eftersom staden diskuterar många viktiga framtidsfrågor så är ju ungdomarna viktiga. Sen har det blivit lite förvirrat här tycker jag i den här debatten. Jag ska försöka reda ut begreppen då. Och vi har väl inte varit så tydliga kanske. Och då ska vi försöka reda ut de här ett och ett här. Och då har vi konfererat lite i de blågröna och stått våra kloka huvuden ihop. Jag har pratat med Christer då, som är ordförande i barn- och utbildningsnämnden. Då är det så idag att ungdomsrådet arvoderas därifrån. Man får 300 kronor på sammanträde och anledningen till att det är 300 kronor just nu är för att det är 300 kronor just nu i den här församlingen per sammanträde och i alla andra råd just nu per sammanträde. När vi hade partiöverläggningar här i våras började de så diskuterade vi just om de här 300 kronorna för ett fullmäktige sammanträde är rimligt fortsatt. De har varit på 300 kronor under väldigt, väldigt lång tid. Och tjänstemännen fick då ett uppdrag att se över det. Kom sen tillbaka med en höjning då till 500 kronor för sammanträde för den här församlingen. Och då blev det ju en automatisk så att säga, höjning även för rådens sammanträde. Så det blev 500. Och därmed så är det ju rimligt att även ungdomsrådet då får 500. För de har ju haft samma som vi och de andra råden har haft under innevarande mandatperiod. Är ni med nu? Det finns alltså en logik här även om vi inte riktigt då kanske hade sett den alla när det här ärendet inleddes. Och eftersom det då är så att ungdomsrådet arvoderas av barn- och utbildningsnämnden så tycker vi det finns ingen anledning att det inte står också för ett ersättningsreglemente. Utan vill då yrka härmed då från de blågröna på att vi på sidan 6 då lägger in ungdomsrådet också. Och möjligen ska vi då också peta in, för det står då som företräder intresseföreningarna och sånt där står det där. Då kanske vi bör peta in eller sin skola eller den gymnasieskola de är eller någonting sånt. Det kan ni ju formulera från kansliets sida. Så jag yrkar på det och hoppas att vi kan nå konsensus kring det här idag och då slippa en återremiss. Tack. Jag lämnar ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna, för replik. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Ja, Peter Danielsson, det stämmer ju att vi faktiskt hade partiöverläggningar. Det kommer jag väl ihåg. Jag kommer ihåg att vi lyfte här att vi ville ta bort de fasta arvoderna som man har i nämnder, till exempel, och även på alla övriga uppdrag vi har. Och det var ju väldigt kallsinnigt svar från övriga partier. Men det är inte rimligt att du kan få ett uppdrag på nästa möte i december. Och sen sitter du på det i 4 år och aldrig kommer, och ändå så har du pengar varje månad. Det är ingen vanlig arbetstagare som kan ha det. Men det var ju kalla handen från alla övriga partier den frågan. Och då lyftes även frågan om fullmäktige att ja, men det är ju faktiskt en summa vi inte har höjt på många år. Och sen har vi inte hört mycket mer från vår sida, från Sverigedemokraternas sida, att helt plötsligt så finns detta dokumentet och vi förväntar oss att anta det också då. Men från den diskussionen fram till nu har ju inte vi haft en diskussion om detta i alla fall. Och vi tycker fortfarande att man skulle gå en steg rätt riktigt när jag faktiskt har väckt de fasta arvodena. Det är väl ingen här i salen som tycker egentligen handen på hjärtat att det skulle vara rimligt om inte ni själva satt med i detta. Att ni ska få pengar för ett uppdrag ni inte utför. Tack. Tack så mycket. Jag lämnar ordet till Peter Danielsson, Moderaterna, för genmäle. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Bara en kort kommentar när det gäller det här med arvoderna. Idag så är det ju, om man lyssnar på Mikael så låter det som att man har ett arvode som man får oavsett om man är där eller ej. Så är det ju inte, utan idag så är arvodet uppdelat i 2 delar.
ett inläsningsarvode som då innefattar att man ska läsa handlingarna även om man inte deltar på just den nämnden av något skäl. Och sen har du ett rörligt arvode för deltagande vid nämndens sammanträde. Så att vi förväntar oss att du har läst handlingarna och är med på gruppmöten och annat även om du inte är med på just det nämndsammanträdet av något skäl. Och då tycker vi det är rimligt också att det finns ett sådant grundarvode. Tack. Jag lämnar över ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna, för slutreplik. Varsågod. Tack för det, ordförande. Men visst är det så då, Peter Danielsson, att om du har en ledamot i din grupp som tycker att han har annat att göra än att komma på ett möte, eller en hon för den delen, år ut och år in, så är det fortfarande inget krav på att personen ska vara på ett möte för att få någonting utbetalat. Och det är det vi vänder oss åt. Det är etiskt ganska dumt att det är så, men det är faktiskt så de facto. Och det menar vi ju på att det är inte rimligt. Sen att personen inte blir återvald efter 4 år, det är ju en sak. Men har det väl blivit en semesterresa på kupen? Jag tycker fortfarande det är fel. Jag tycker vi ska ha något förslag som är i Region Skåne till exempel. Att du har betalt när du kommer på ett möte. Punkt. Avslutande genmäle Peter Danielsson, Moderaterna. Varsågod. Nu är det så, Mikael Rosenberg, att vi moderater, vi har inte sådana ledamöter eller ersättare. Utan våra ledamöter, de läser handlingarna och de kommer oftast på mötena om de inte har några andra skäl. Jag vet inte om det är ett problem i Sverigedemokraterna och du försöker komma till rätta med det genom att få den här församlingen att fatta något annat beslut. Men vi delar inte din uppfattning då. Tack så mycket. Då är det Peter Ahlbom från Vänsterpartiet som ber till ordet. Varsågoda. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, det blev väl avsedd effekt här, det här återremissyrkandet. Och jag förstår att det finns en vilja av att ha en likvärdighet när det gäller arvodena i våra kommunala råd. Så vi drar tillbaka det här återremissyrkandet av den anledningen. Sen till Mikael Rosenberg. Vet du hur vi hade gjort om vi hade ett heltidskommunalråd i Vänsterpartiet? Apropå det här med arvode. Jo, vi hade delat det mitt av och satt 2 personer på det. Som hade fått dela på det. För det är så pass mycket pengar. Har ni aldrig funderat på det i Sverigedemokraterna? Att du skulle kunna dela med någon annan i ditt parti. Så att ni har 2 personer som kan genomdriva Sverigedemokraternas politik. För det hade vi gjort i Vänsterpartiet för att vara mer effektiva. Och då har vi valt en man och en kvinna givetvis. Eftersom vi är ett feministiskt parti. Så kan man också hantera skattepengar och fördela. Har ni funderat på det i Sverigedemokraterna? Tack. Tack så mycket. Då lämnar jag över för en replik till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Jo då Peter, det har vi funderat på. Men till skillnad från det andra så brukar ni alltid komplettera det med en vice ordförande eller ordförande i någon nämnd. Och det är ju också en lösning. Så det kanske inte funkar riktigt sådär jättebra för vår del att komma fram till. Men vi kommer dit igen till nästa val tänker vi, så vi kommer säkert vara lika generösa. Men du sa aldrig på min fråga. Du tycker ändå att det är helt okej att tillföra fler ekonomiska resurser för politiker som inte behövs. Är det att hantera skattepengar på ett ansvarsfullt sätt, tycker du Peter Ahlbom? Svara på min fråga istället för att komma med motargument på saker som inte har frågat om. Och svara framförallt era väljare, som jag inte tror har den inställningen. Tack. Tack. Jag lämnar ordet till Ingrid Andersson, Socialdemokraterna. Tack för det här ordförande, fullmäktige och åhörare. Till att börja med så vill jag yrka bifall till ditt förslag då Peter om att vi ska införa ungdomsrådet. Men vi vidhåller ju vårt yrkande när det gäller romarådet. Sen bara en kommentar till dig Mikael att vi har ju respekt för politiken och för våra förtroendevalda. Och vi har ju gruppledare som håller dem som eventuellt missköter sig i öronen. Och vi har också en kandidatförsäkring som man får skriva på när man får ett uppdrag. Och har inte vi respekt för politiken och de förtroendevalda? Ja, då kan man ju fråga sig vem som ska ha respekt för dem. Tack. Jag lämnar ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna för replik. Varsågod. Det kanske skulle vara noterat att man behöver spika fast den här stativet och apparaten kanske. Nej, Ingela, visst är det så att... men det är också så ju... Och det kan ju du också hålla med om att om du har ledamöter som inte kommer, du kan inte göra det faktor någonting emot det. Vi har också kandidatförsäkringen och det har ju Moderaterna säkerligen också att du ska lämna dina uppdrag om inte gruppen tycker att du ska sitta på dem. Men det vi talar om här är de personer som har möjlighet att inte följa de riktlinjer. Och det har du enligt lagen. Där finns ingen som ska tvinga dig till att lämna. Och sen är det dessutom så också att ni säger att ni har full närvaro alla möten ni har uppenbarligen eftersom ni tycker det är försvarsbart med de här arvodena. Återigen, det finns många kommuner som resonerar annorlunda. Varför ska Helsingborg utmärka sig på den negativa kostsamma sidan? Det är inte försvarsbart. Inför hellre närvaroplikt, eller förlåt inte närvaroplikt, men att vi har ersättning när vi tjänstgör, så har vi alla de här bekymren. Den diskussionen är liksom aldrig föremål för på Region Skåne. Det går att läsa, om vilja finns. Tack.
Tack. Genmäle Ingela Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, men det är väl bättre att ni sopar rent framför egen dörr och tar era egna förtroendevalda i öronen. Jag har varit med om sammanträdet på vård- och omsorgsnämnden där era ledamöter inte ens har öppnat kuvertet. Det har fortfarande varit igenklistrat efter att sammanträdet har varit avslutat. Tack. Slutreplik Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det. Ja, herr ordförande, ja, men då är man ju närvarande på mötet, Ingela. Det verkar vara det som är huvudpoängen för er. Problemet är fortfarande att det inte är enskilda påhopp. Alltså det har du berättat, det kan vi säga mer. Det kan vi säga om andra partier också. Och vad hjälper det skattebetalarna som sitter och lyssnar på det här? För det är ingen lösning i sakfrågan. Utan det är egentligen mer angrepp på partier eller personliga angrepp. Men det är väl under vår nivå att sitta här och dividera om detta på det sättet. Ni tycker med andra ord att det är fullt försvarsbart att du kan få ut 1600 kronor om månaden och aldrig kommer på ett möte. Det är ju inte rimligt. Hör ni inte det själv? Har ni frågat vad vi väljer om detta så har ni fått avslag på det samtliga. Tack. Tack. Jag lämnar ordet till Dick Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tackar. Herr ordförande och ledamöter. Jag vill framförallt vända mig till Peter Ahlbom när du sa om inte vi hade diskuterat det här med att dela på en kommunalrådstjänst. Och det var nämligen så att förra mandatperioden så hade vi väl utifrån valresultatet trott att vi skulle få en 100% tjänst som kommunalråd. Nu fick vi bara 75%. Och jag och Micke hade diskuterat det här tidigare, att vi skulle kunna dela på den tjänsten. För jag sa, jag har min pension och så vidare. Och jag har en hustru som jobbar och är duktig och tjänar bra pengar. Så jag var inte beroende av pengarna, utan jag sa att jag kan ta 20% eller och så vidare. Men det visade sig sen att vi fick inte dela på den. Utan det enda som gällde det var om man fick en 100% tjänst som kommunalråd. Då fick man dela på den. Är du med, Peter? Så fick jag redogjort för mig och därför så blev det så. Tack. Det var det jag ville upplysa. Tack så mycket. Jag lämnar ordet till Annika Roman, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande och ledamöter. Mikael Rosenberg, jag är väldigt smickrad över att du vänder dig till som företrädare för bloggarna Helsingborg. Det är alltså Miljöpartiet som ska gå upp och förklara att vi har utökat den politiska kostymen. Och det är jag lite smickrad över. Men jag tror att det är lite förelämpande för våra blåa vänner som vi samarbetar med och som vi har fått fram det här till. Vi har arbetat fram det här tillsammans. Helsingborg, vi har 12 miljarder som vi ska fördela på ett sätt så att det är ansvarsfullt. Vi har 10 000 anställda. Vi har Fusion 2035 som vi ska fylla med politiskt innehåll. Alla som får förtroendeuppdrag, jag kan jag svara för, skapar kvalitet. Att komma in, att arbeta på det sätt som man gör i regionen med tredelat presidium kommer att öka kvaliteten på verksamheterna. Därför att det kommer att öka kvaliteten på politiken. Vi har haft kolossalt lite politiska sekreterare i den här kommunen länge. Nu får vi en uppgradering. Det kommer även Sverigedemokraterna till del. Ni kommer ha möjlighet att anställa någon som hjälper er att kunna höja, att kunna bli professionella. För vi kommer in som lekmän. Vi är ju vanliga medborgare som ska komma in och se till att de besluten, allt den här verksamheten, kommer medborgarna till del. Jag älskar demokrati. Och jag önskar att ingen här inne ska behöva säga att vi satt de här pengarna på politiker som inte behövs. Det var precis det du sa, Mikael Rosenberg. Politiker behövs för att demokratin ska fungera. Vad vi behöver arbeta med nu, säger jag, det är att se till att förtroendet för demokratin, deltagandet i demokratin, deltagandet i skapandet av ett samhälle, av de värden som ett samhälle är beroende av, att det ska öka under den här mandatperioden. Jag önskar trängsel i våra politiska församlingar, i våra organisationer. Det är vad jag önskar. För det är en garanti för att demokratin ska fyllas med värde. Jag vill aldrig mer behöva höra ett sådant nedvärderande omdöme från någon här inne att politiker inte behövs. Vi kämpar. Jag har jobbat nu inne på mig, kommer jobba i 8 år på ett halvtidsarvode. Jag jobbar mer än heltid. Jag sliter för att skapa värden. Jag hoppas att vi alla gör det och inte nedvärderar varandra. Tack. Tack. Jag vill bara säga en sak. Jag vill bara tacka Ingela för att hon lyfter fram det här med arvodet. Det är också en del av den oppositionspolitik som är beroende av att den bedrivs på ett bra sätt.
Och jag vill också tacka Peter för att han snabbt fångar upp det här och ser till att vi får den här uppskrivningen. Vi samarbetar, vi har ett majoritetsstyre och vi som jobbar här inne ska allesammans jobba för att förbättra ytterligare verksamheten i den här stan. Inte att kasta på varandra illa på det här sättet. Mikael Rosenberg, politiker behövs och vi ska göra nytta. Tack. Replik av Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, det är kul att höra att politiker behövs. Det är inga problem när vi har 15 ledamöter nästa gång. Men saken är den att ingen här i salen kan ju tro någonting annat eller vet någonting annat än att den här uppgörelsen med utökad organisation hade aldrig kommit till del om inte vi var för er del. Och det är ju välkänt att ni vill ha många extra politiker. Jag ifrågasätter inte de politiska sekreterarna. Där har vi haft ett underskott i den här kommunen i många år. Och det är ju bra att det sker en förändring. Vi har också lagt en motion i detta ärende tidigare. Fördelningsgrunden av politiska sekreterare kan man alltid diskutera förstås. Vi behöver engagerade politiker. Där håller jag med dig. Engagerade politiker som ser detta som ett kall. Och det tror jag alla gånger att du gör. Och det gör jag också. Men det finns många som kanske inte gör det riktigt, som är mer kaffedrickande karaktärer. Och det är de jag pratar om också delvis. För det är de som vi får ett problem gentemot allmänheten om inte de känner att man gör detta för man verkligen vill förändra saker och ting och inte bara för arvoden. Därför ska man inte göra det så lukrativt som du är inne på, anser jag. Att använda regionen då som en förebild med 10 nya politiska sekreterare som inte ens... Tack, då är tiden slut. Det är ju dåligt, tack. Maria Winberg Nordström, Folkpartiet. Varsågod. Tack, ordförande. Sverigedemokraternas hållning i denna frågan är ett skolboksexempel på det som brukar kallas populism. Sverigedemokraterna är oerhört kritiska i retoriken, men i praktiken så tackar ni och tar emot det som erbjuds. Sverigedemokraterna har alla möjligheter att tacka nej till att rekrytera en politisk sekreterare. Sverigedemokraterna har alla möjligheter att säga, ja, för vår del så räcker det med en halvtids kommunalråd. Vi avstår att hämta ut de skattemedlen. Det har ni möjlighet att göra. Jag har inte hört att ni har sagt att ni ska det. När det sen gäller det politiska uppdraget, huruvida man bara ska få sammanträdesvode, så är det också lite hur man ser på sitt politiska uppdrag. Det finns en majoritet i denna salen för att man delar det. En fast del och en del kopplat till sammanträdet. Och den fasta delen, där förväntas man vara tillgänglig för helsingborgarna. Man blir kontaktad, man tar själv kontakt, man är ute och träffar människor och man läser in sig både på de handlingar som man behöver för det sammanträdet man ska gå på, men kanske blir sjuk eller av andra skäl inte har möjlighet. Och att man kanske fördjupar sig i sitt politikområde. Det är det fasta arvodet avser. Och det är ett stöd för att vi övriga i denna salen vill ha just engagerade, pålästa politiker. Och då är det en liten skärv för att underlätta och ge någonting för all den tid som fritidspolitiker faktiskt lägger ner på sitt uppdrag. Om man fortsätter på den tråden, det vill säga att man ska koppla arvodet till närvaro. Jag vet inte riktigt hur det skulle se ut här då i rådhuset när vi har kommunalrådsberedningar. Jag kommer aldrig någonsin att yrka, Mikael Rosenberg, att du ska få avdrag på ditt kommunalrådsarvode när du uteblir från kommunalrådsberedningarna. För jag har förtroende för att du fullföljer ditt politiska uppdrag på det sätt som ligger i Sverigedemokraternas intresse. Och det gör man inte på en bestämd fysisk plats vid ett bestämt klockslag. Det är ett sätt att leva. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna, replik. Tack för det, herr ordförande. Men Maria Winberg Norsson, det är ju faktiskt så att när du är kommunalråd så är du det hela tiden. Är du då så kallad fritidspolitiker så har du ett arvode just när du kommer. Så just beredningens alternativ som du la fram, det var väl kanske lite dumt. Det finns bra modeller på detta. Region Skåne har det på det sättet att när du tjänstgör på ett förmöte, då har du ett arvode från partipåsen. Partiet betalar dig det arvode som de tycker att du ska ha det. Det vill säga att du har närvarat, annars får du inte en krona. Vi kan göra precis likadant här, det är inga konstigheter. Och vi har fått det vi knappt och precis har kommit över att förtjäna av egen kraft. Inte till skillnad från andra partier som har 2 mandat och får kanske 7-8 platser, höll på att säga, med procent kommunal och annat. Men visst, det är politiska majoriteten som ska bestämma sig här och det har vi inga övriga synpunkter på. Men det blir lite löjligt att anklaga oss för att dra tillbaka något. Populistiskt ska jag inte heller säga att det är, för vi har rivit den här linjen konsekvens i 2002. Det vore kanske inte så här särskilt populistiskt att driva det. Vi menar vad vi säger.
Men uppenbarligen är det så att ni andra inte gör det. Tack. Tack. Genmäle Marie Winberg Nordström, Folkpartiet. Varsågod. Tack ordförande. Nu är vi där igen. Sverigedemokraterna kritiserar och menar att de har egen kraft. Vi tar ingenting av egen kraft. Vi tar utifrån de överenskommelser som görs. Och sen kan man faktiskt tacka nej. Det finns inget obligatorium att man måste hämta ut av det som erbjuds. Sen igen när det gäller närvaro, att det bara är det som ska premieras. Från Folkpartiets sida så menar vi att det är ett förtroendeuppdrag. Och våra förtroendevalda, våra ledamöter, ersättare i nämnder och styrelser, de arbetar och förväntas arbeta politiskt även utanför den tämligen begränsade tid som ett sammanträde varar. Tack. Då lämnar jag ordet till Mikael Rosenberg, Sverigedemokraterna, för en slutreplik. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Nej, men det var bra. Då har ju alla som har lyssnat hört hur vi tycker och tänker den här salen. Och det är ju till syvende och sist det handlar om. Så får väljaren ta ställning till detta. Men jag tackar för de svar jag har fått. Och de svar jag inte fått får vi ta en annan gång. Tack. Tack. Maria Winberg Nordström, Folkpartiet. Avsluta nedmäle. Tack ordförande. Då vill jag också fylla på den uppmaning som Mikael Rosenberg gör till väljarna. Att inte bara lyssna på vad som sägs i denna sal. Utan också kritiskt granska hur partierna agerar i praktiken, i verkligheten. Och då kommer väljarna att se att Sverigedemokraterna gladeligen plockar ut allt det som erbjuds. Tack. Jag har inga fler på talarlistan och förklarar här med debatten för avslutad. Då har bifall yrkats av Maria Wind. Ursäkta. Var det för tidigt? Vi ska strax byta för fika. Så att... Vi tar om den från början. Vi ska se här. Jag läser upp de yrkanden som har getts ifrån talarstolen här. Sverigedemokraterna deltar ej. Bifall har yrkats av Maria Winberg Nordström. Tilläggsyrkande ifrån Ingela Andersson, Socialdemokraterna med stöd av Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Peter Danielsson, Moderaterna, ett tilläggsyrkande också med stöd av Socialdemokraterna och Vänsterpartiet. Var det Inger som var här? Anna Ingers. Ja. Ja. Tack, vi rättar upp det så. Och med den rättelsen här så kommer jag börja fråga på kommunstyrelsens förslag för att därefter frågorna på tilläggsyrkandena. Kan fullmäktige besluta att bifalla kommunstyrelsens förslag? Kan fullmäktige besluta att avslå kommunstyrelsens förslag? Jag finner att kommunfullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Kan fullmäktige besluta att bifalla tilläggsyrkandet från Peter Danielsson? Kan fullmäktige besluta att avslå tilläggsyrkandet från Peter Danielsson? Jag finner att kommunfullmäktige beslutat att bifalla tilläggsyrkandet från Peter Danielsson. Kan fullmäktige besluta att bifalla tilläggsyrkandet ifrån Anna Ingers, Socialdemokraterna? Ja. Kan fullmäktige besluta att avslå tilläggsyrkandet? Ja. Jag finner att kommunfullmäktige beslutat att avslå tilläggsyrkandet. Voteringen begärd och ska verkställas. Då är det voteringen och då är det ja för kommunstyrelsens förslag. Nu stänger jag mikrofonen bara för det. Ja för avslag och nej för bifall. Då förklarar jag röstningen för avslag. Jag förklarar röstningen för avslutad. Och då har vi 27 ja, 29 nej, 9 avstår. Då har vi yrkat. Då har fullmäktige.
Då har fullmäktige yrkat bifall för det förslaget. Sen har vi nästa. Då hör ni, vi är några minuter senare till fikat som har stått klart sedan 19.30. Vi samlas här igen 20.20.
Ja, kan vi ta. Då återupptar vi sammanträdet, och det har varit några som har lämnat sammanträdet och kommit. Ska vi se om vi kan läsa upp namnen. Varsågoda. Då har Peter Knutsson lämnat och som ju Lilja ersätter. Och Magnus Hjelming har tjänstgör och Daniel Nilsson har lämnat. Det var det hela. Ja, tack så mycket. Då går vi till ärende nummer 11 som är ändring av tillsynsavgifter rörande tillsyn av försäljning av folköl, tobak och receptfria läkemedel. Ordet är begärt av Anders Lundström, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Ja, jag skulle bara vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då påpeka att samordningen gör ju att ett antal tillsynsavgifter då kan sänkas framöver, vilket vi tycker är bra. Och vi har ju tidigare här i kommunfullmäktige även sett över alkoholtillsynen när vi sänkte faktiskt avgifterna med 16%. Så att detta är ett led i att göra det mer företagsvänligare i Helsingborg och ännu bättre. Och det finns också en folkhälsoaspekt i det här avseendet, nämligen att tobak då blir dyrare i tillståndsavgiften. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Jag har inga fler på talarlistan. Är vi redo att gå till beslut? Då har jag ett bifallsyrkande ifrån Anders Lundström, Kristdemokraterna. Och en klocka som slår. Rådhusklockan slog för oss. Jag har bifallsyrkande från Anders Lundström, Kristdemokraterna. Och förslag till beslut är kommunstyrelsen föreslår fullmäktige besluta att avgiften för tillsynen av hantering av folköl, tobak och receptfria läkemedel från och med den 1 januari 2015 ändras i enlighet med socialnämndens förslag. Kan vi besluta så? Ärende nummer 12. Som är antagande av detaljplan för fastigheten Domsten 62:145 Domsten Helsingborgs stad. Och där har Hans Bosson begärt ordet. Varsågoda. Tack herr ordförande. Det här har varit en segdragen historia. Den började 2010. Och då var det frågan om man skulle få göra om ett så kallat viste eller sjöbord som det hette ute i Domsten. Och göra det lite socialt bekvämt till en bastu. Och äntligen så kan vi då få ha det här ärendet på bordet och kunna säga ja till detta. Jag tycker att det är fantastiskt att det äntligen har kommit till denna punkten. Och därför så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket. Då har jag Ingrid Mattiasson, Saarinen, Vänsterpartiet, som har begärt ordet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, ibland så behöver detaljplanärenden ta tid. Det är mycket viktigt att värna om både strandskydd och kulturmiljö och förhindra att attraktiva strandområden styckas av och privatiseras eller förvanskas. I det nu framlagda förslaget till detaljplan så har både länsstyrelsens och flera andra remissinstansers synpunkter beaktats. Och därför så
kan vi i Vänsterpartiet nu yrka bifall till det framlagda förslaget. Tack så mycket. Jag ser inga fler på talarlistan. Kan vi förklara debatten för avslutad? Då har vi två bifallsyrkanden. Ett av Hans Boss och Moderaterna och ett av Ingrid Mattiasson Saarinen, Vänsterpartiet. Och då tänkte jag ställa frågan så här. Kan fullmäktige besluta att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Det gör vi så. Då går vi över till ärende nummer 13. Det gör vi inte alls, för jag ska säga att jag finner att kommunfullmäktige har valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Nu var det korrekt. Tack. Nu går vi på ärende nummer 13 som är antagande av detaljplan för fastigheten Lasarettet 5 med flera Olympia Helsingborgs stad. Ordet är begärt av Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare, nära du lyssnar och webb-tv-tittare. Vi börjar med att tillstyrka kommunstyrelsens förslag att anta den här detaljplanen för lasarettet. Och sedan har vi ytterligare ett yrkande, en att-sats. För er som har handlingarna så är det i bakre delen sidan 7 som jag refererar mycket till. Det är detaljplanen fastigheten lasarettet med flera och så här i slutet på den här packen. Där talas det mycket om dagvatten och sådär och ett underjordiskt dagvattenmagasin. Vi har ju krav på oss från olika håll. Och i västra Skåne ska yt- och kustvatten, det ska uppgå god ekologisk status till år 2015, 2021 eller 2027. Beroende på vilken vattenförekomst det är. Och alla vattenförekomsterna ska uppgå god kemisk status till år 2015. I det här planområdet finns en infiltrationskänslig del med stor grundvattentillgång som inte får besmittas. Jag har skrivit här kontamineras, men det besmittas med förorenat dagvatten. För om så skulle ske så finns risken för att föroreningarna de sprids snabbt i de här jordlagren. Vi sverigedemokrater anför att det finns risk för att grundvattenpåverkan i samband med den här eventuella dagvattenöversvämningen skulle komma till stånd. Och här har bland annat NSVA, de ställer krav på att åtgärder för att kunna minska belastningen på den befintliga, på de befintliga ledningarna så mycket som möjligt i samband med stadens förtätningar. Och detta för att klara väderförändringar som innebär tidvis ökade regnmängder. Och det inte finns, då det inte finns tillräcklig markyta, då föreslår också NSVA ett underjordiskt magasin för att säkra upp för att kunna svälja stora vattenmängder. Därför yrkar Sverigedemokraterna så här. Sverigedemokraterna föreslår kommunfullmäktige besluta om att ett dagvattenmagasin med provtagningsmöjlighet ska etableras. Alltså en att-sats. Att ett dagvattenmagasin med provtagningsmöjlighet ska etableras. Och varför det? Jo, därför att i handlingarna så står det att ett dagvattenmagasin ska planeras. Men man kommer inte så långt om man bara planerar. Då är det prat men ingen verkstad. Vi säger att det här får ju då etableras. Vi ska ha det, att det ska vara ett dagvattenmagasin. Och samma med provtagningsmöjlighet. Ja, vi ska informera om att det behövs en provtagningsmöjlighet. Nej, det ska se till så vi kan ta ett prov på dagvattnet som kommer i det här dagvattenmagasinet. Jag är färdig, tack. Tack för den, Bengt. Då har vi Magnus Hjelmingen, Moderaterna. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare, lyssnare och tittare. Ja, om vi tittar på det här ärendet så är det ju en ganska kort planprocess. Men den föregrips av flera års diskussioner
mellan Region Skåne och deras olika planeringsenheter och Helsingborgs stads olika delar. Vi har tillsammans tagit fram den här detaljplanen mycket nära. Allt från kollektivtrafik till utformningen av gröna i området till vattenhanteringen. Och när det gäller dagvattenhanteringen så är det så som vi skriver i detaljplanen att här kommer att arrangeras ett dagvattenmagasin. Vilket vi också kommer att tillse när vi kommer till bygglovsprocessen. Därför precis som när vi byggde om arenan och vi gjorde det framför idrottens hus, då var man tvingad att lägga ner ett magasin. Och de magasiner man lägger ner, det är ju det är tillslutna magasinbänk. Det är ingenting som kan läcka därifrån på något sätt. Så det förstår jag inte riktigt, för det föreligger ingen risk. Annars är det helt korrekt att lasarettet själv kan ta upp dricksvatten under sjukhuset. Men det föreligger ingen risk att kontaminera det vattnet. Sen när det gäller god status i våra olika vattendrag och sjöar så är det ju helt korrekt. Men det är en fråga som rimligtvis, vi jobbar ju med ett uppströmsarbete inom kommunen och där tar vi ju prov på de punkterna vi släpper ut i en recipient. Och sen jobbar vi uppströms på de ställena vi har problem för att hitta var problemen kommer ifrån. Så jag förstår inte riktigt yttrandet. Tack. Yrkar bifall till KS. Tack. Då har Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack för det, ordförande. Det står så här utförligt i texten. Då det inte finns tillräcklig markyta föreslår NSVA ett underjordiskt magasin. De föreslår det. Men jag och vi i Sverigedemokraterna, vi yrkar på att det ska beslutas. Att det ska se till så det kommer till ett underjordiskt magasin. Så att det inte dribblas bort på något sätt. Utan så att vi säkerställer. Vi har sett det bland annat i Malmö nu. Och även här i staden. Att det kan svämma över. Så därför vill vi trycka på extra. Se till så det kommer ett magasin och se till så att det inte förhandlas bort på något sätt. Vi har dagvattenplan, vi har dagvattenpolicy, vi har miljöprogram, vi har gröna idéer, plan för hållbar utveckling, vi har vision 2035 och vi har vattendirektiv. Vi har så mycket så att vi vill inte dribbla bort det. Vi vill att, ni här i kommunfullmäktige, vi tillstyrker vår attsats att vi ska ha ett dagvattenmagasin med provtagningsmöjlighet och att det ska etableras. Tack. Tack. Magnus Hjelminger, Moderaterna, genomgäller. Varsågod. Tack för ordförande, fullmäktigeledamöter. Ja, Bengt, om du det är så att med denna skrivning så kommer du bygga ett sådant. Anledningen till att det är underjordiskt därför att det tyvärr inte går att göra en öppen dagvattenlösning som annars är på det sättet som staden gör detaljplaner. Det är därför den ligger nedgrävd och den kommer bli nedgrävd och vi kommer hantera frågan i bygglovsprocessen. Så det finns ingen chans att man kan dribbla bort detta. Dessutom för vi faktiskt, så kan man ju till och med vara än säkra detta ärende. För det är ju dessutom regionen som är sökande. Nu ska det inte spela någon roll i myndighetsutövningen vem som är sökande. Utan detta kommer vi att tillse i bygglovsprocessen. Tack. Tack. Då var Bengt Lindahl, Sverigedemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, men Magnus, då är det ju inga konstigheter och svårigheter att godta vår attsats. Då yrkar ni ju bifall till den ju. För det, vi skriver ju bara att ett dagvattenmuseum med provtagningsmöjlighet, det ska etableras. Och dessutom står det i handlingarna att eventuellt så kan man höja, inte helt underjordigt, utan även att man satte väggar på det så att det ytterligare skulle kunna ta större kapacitet. Tack. Magnus, har du tryckt in begärt ordet? Eller? Ordet, jag behöver lite mer tid. Ja. Då får vi ta i ordningsföljd här. Då är ordet begärt av Ali Kibel, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande för ordet. Ledamöter, det är ju så att man vill inte ju fastna i olika termer när det gäller att hantera sådana här saker. Men den här frågan har varit uppe i stadsbyggnadsnämnden. Handlingarna har varit där och det borde ju den här diskussionen ha varit där. Nu är det så att det står ju i handlingarna att det planeras och för oss planeras innebär ju det att det ska göras. Därför från oss, eller jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack. Magnus Hjelminger, Moderaterna, för ordet. Varsågod. Ja, ursäkta. Den såg inte jag. Då har vi replik från Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ordförande, tack. Det är jag som fått ta på mig och tryckte in mig sent, men det kom upp i alla fall. Så att, jag tappar ordet lite grann här.
Men i alla fall, då får ni, om ni inte tillstyrker den här attsatsen, då får ni ta på er om den dagen det händer att det blir en översvämning och att förorenat vatten går ner i de undre jordlagren och de leder sig en vidare ut i Råån. Det blir på ett konto då, för vi har ju satt ner foten att nu ska det byggas ett dagvattenmagasin här, punkt slut. Tack då Magnus Hjelminger, Moderaterna, för ordet. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare, radiolyssnare och tittare. Jag menar, så nu får vi reda ut begreppen här. Vi har att ta ställning till en detaljplan för att sen komma in i bygglovsskedet och få godkänt den byggnationen, så måste man göra en VA-anmälan. Den tillser VA-kollektivet. Och det är den här församlingen som företräder VA-kollektivet. I vardagen så sköter NSV det till det. Stadsbyggnadsnämnden bereder ärna inte kommunstyrelsen. Du kommer inte ens en gång komma förbi VA-anmälan från regionen om du inte uppför detta dagvattenmagasin som vi förskriver i planen. Så det är ingenting som denna fullmäktigeförsamling eller stadsbyggnadsnämnden, utan NSV kommer till sig det. Du kommer inte vidare med den VA-anmälan, Bengt Lindahl, om inte det här är gjort. Sen måste jag säga att jag förstår inte din önskan att mäta i just detta dagvattenmagasin. Därför att om man tittar på det uppströmsarbete som bedrivs ganska framgångsrikt i de flesta kommuner i Sverige, så handlar det ju om att spåra källor, och då börjar man spåra längst ut där man släpper recipienten och sen spårar man sig uppåt. För tillfället inom de 6 kommunerna som ingår i Nordvästra Skånes vatten och avlopp så jobbar man ganska mycket med Lundåkarverket, därför där har vi haft problem med industriområdena. Då är det ett långsiktigt spårarbete som bedrivs. Några sådana problem finns inte just nu för tillfället i Helsingborg, sen kan det alltid bli bättre. Men så jobbar man långsiktigt, och jag har full förtroende för de tjänstemän som jobbar både med frågan på stadsbyggnadsförvaltningen och i det bolaget som vi har bildat tillsammans med 6 andra kommuner, därför att vi skulle ha grundläggande kompetens och kunna nyrekrytera spännande individer i det här sakområdet. Tack. Tack. Då har Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack för det. Jag har utgått ifrån de handlingarna vi har fått oss tillsända. Och det här detaljplanen för lasarettet. Och jag läste innan till där, och på det grundar jag vår attsats. Att det inte ska dribblas bort, utan vi ska ha ett dagvattenmagasin. Inte bara att det ska planeras och att det ska informeras. Men du står som garant då, Magnus, för att det blir i den här riktningen. Tack. Tack. Då går ordet till Magnus Hjelminger, Moderaterna. Varsågod. Tack ordförande. Ja, i den mån jag sitter kvar i en sådan roll så att jag kan påverka, så givetvis stå som garant för dem. Jag kan garantera att oavsett vem som sitter på olika funktioner så kommer det garanteras, Bengt. Och sen är det ju alltid så att, jag menar, det är ju en god ansats. Men jag menar, vi kan alltid, så här ser det alltid ut i planerna. Och jag menar, vi kan ju, det är ju bara att vi tar upp diskussioner, men det kommer tillbaka i byggnadsförfarandet. Så att, det är ingenting som vi behöver oroa oss för. Tack. Tack så mycket. Jag ser inga fler på talarlistan och förklarar debatten för avslutad. Då ska vi se om vi har... Tack snälla. Då är det så att vi har bifallsyrkande Bengt Lindahl, Sverigedemokraterna, Magnus Hjelminger, Moderaterna, Alder Kibels, Socialdemokraterna, som då samtidigt har yrkat bifall till kommunstyrelsens förslag. Och sen har vi tilläggsyrkande ifrån Bengt Lindahl från Sverigedemokraterna. Jag kommer att börja fråga på kommunstyrelsens förslag för att därefter fråga på tilläggsyrkandet. Kan fullmäktige besluta att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Kan fullmäktige besluta att avslå kommunstyrelsens förslag? Jag finner att kommunfullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Kan fullmäktige besluta att bifalla tilläggsyrkandet? Ja. Kan fullmäktige besluta att avslå tilläggsyrkandet? Ja. Jag finner att kommunfullmäktige beslutet att avstå tilläggsyrkandet. Då går vi vidare till ärende nummer 14, som är ett exploateringsavtal med JMAB avseende fastigheten Böljan 3 med flera. Och där har Peter Ahlbom, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod. Okej. Okay. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Om det är okej för ordförande så tänkte jag faktiskt prata både på ärende, vad blev det, 14 och 15 nu, angående den här fastigheten Böljan. För vi kommer att yrka avslag på
på bägge de här ärendena, om det är okej, så slipper jag springa åt två gånger. Vi är ytterst bekymrade. Vi är inte övertygade om att det här blir en bra boendemiljö på de 50 bostadsrätterna som ska byggas där. Och av den anledningen så yrkar vi avslag. Vi har gjort det tidigare på den här fastigheten också. Och vi har inte blivit mer övertygade, även om man lagt ner en del arbete på den kritik som har funnits mot det här. Egentligen så skulle vi ju vilja vänta tills, om det blir så att man gräver ner, då kan man börja diskutera och bebygga den tomten. Till dess så skulle man faktiskt kunna titta på till exempel ett parkeringshus, har vi faktiskt diskuterat. Där har man kunnat bygga där istället. För att till exempel, som kanske finns förslag på nu, börja gräva in i landborgen, ha garage där. Så skulle detta vara en bättre tomt att göra det på, så länge vi inte kan garantera en bra boendemiljö. Så som sagt, vi yrkar avslag både på ärende 14 och 15, om det är okej för ordföranden. Tack. Tack. Då har vi fått Peter Danielsson, Moderaterna, på talarlistan. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, fullmäktigeledamöter och eventuella åhörare. Det här är ju en plan och ett avtal som kommer upp för tredje gången gilt. Och vi ställde lite skämtsamt frågan när vi fick en dragning av tjänstemännen om vad är det som säger att ni ska lyckas den här gången. Men nu säger man ju att man har sett till så att alla de regler och de eventuella frågetecken som har funnits i de två tidigare processerna nu är tillgodosedda. Och då säger Peter Ahlbom här att de inte tror från Vänsterpartiet att det blir en bra boendemiljö. Och då vill jag bara påminna Peter Ahlbom om att det här var ett projekt som var extremt efterfrågat. Jag tror man skulle kunna sålt de lägenheterna tre gånger om. Människor vill gärna bo här. Det är ett område som är väldigt attraktivt. Där är dessutom Sundsutsikt. Det är väl närhet till Gröningen och till den fantastiska Fria Bad. Så att, jag vet inte om det är Peter Ahlboms bedömning av en bra boendemiljö eller våra professionella tjänstemän och de boende själva som ska avgöra vad som är en bra boendemiljö. För min del så känner jag att det är på tiden att det här projektet nu äntligen får gå igenom, och förhoppningsvis så blir det tredje gången gilt och vi får de här två husen på plats. Till gagn för Helsingborg, till gagn för de som vill ha bostäder i centralt bra läge, och dessutom då en förtätning som är precis enligt den strategi som staden har, det vill säga att vi ska förtäta staden och bygga där det finns utbyggd infrastruktur, både i form av kollektivtrafik, VR och annat. Alltså ett utmärkt projekt som jag hoppas så fort som möjligt nu ska kunna rassla igenom alla instanser och vi får spaden i marken så att de många människor som verkligen vill bo här kan få flytta in. Och jag tror att de är mycket bättre på att bedöma om det är en bra boendemiljö här än Vänsterpartiet, som ju har för vana att ofta vara emot utveckling, och gärna då när det är i bra lägen där man tror sig att det är rika eller de som man inte ser sig företräda som ska bo. Då är man emot från Vänsterpartiet. Så bifall. Tack, då är det Peter Ahlbom, Vänsterpartiet, för replik. Varsågod. Tack så mycket. Nej, men det är rätt till viss del givetvis. Vi är betydligt mer bekymrade för efterfrågan på hyresrätter. Det är där den stora bristen är. Det bekymrar oss oerhört mycket mer. Så ska jag vara riktigt ärlig, de här 50 bostadsrätterna, vi vill inte riskera boendemiljön där. Och jag tror inte att 50 stycken är bostadsrätter i ett läge som är ganska exklusivt, precis som du säger, hjälper bostadsbristen särskilt mycket. Och sen är det ett allvarligt förslag. Vi skulle kunna göra ett parkeringshus där faktiskt istället. Och slippa till exempel gräva för mycket i landborgen och så vidare. Det är också ett förslag som man kunde kunna fundera lite över. Tack. Tack. Då är det Peter Danielsson, Moderaterna, genmäle. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Jag tänkte bara bemöta Peter Ahlbom när han kör det här klassiska om bostadsbrist. Alltså det är klart det är jobbigt för Peter Ahlbom att det finns först en borgerlig regim i 8 år och nu en blågrön regim i Helsingborg som har sett till att det byggs mer i Helsingborg än på mycket länge, och det byggs hyresrätter också. När Peter Ahlbom själv var kommunalråd så gav man inga direktiv till Helsingborg som att bygga 300 bostäder varje år. Det har vi gjort. Det byggs mer hyresrätter nu än någonsin. Dessutom har vi tecknat avtal med 3 olika privata byggaktörer om att bygga hyresrätter långsiktigt i Helsingborg. Det är klart att det gör ont hos Peter Ahlbom, men han kan ju inte hålla med om att vi gör ett bra jobb, utan då måste man upp och kritisera. Och då är det ju tacksamt att kritisera bostadsrätter där människor som då kan efterfråga en lite högre
standard och de dyra lägenheter kan flytta in. Och då är man från Vänsterpartiet mot det. Och det var ju tacksamt att du erkände det lite grann också mellan raderna. Att det var det som egentligen låg bakom ert nej här. Och kanske inte så mycket oro för deras boendemiljö. Tack. Då är det Magnus Hjelminger, Moderaterna. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och lyssnare. Titta. Ja, alltså det, Peter, nu är det så att anledningen till att vi har det här ärendet för tredje gången här, det är ju ett något ovanligt utslag i en rättsinstans där man ville att vi i planprocessen skulle beskriva ventilationslösningen. Det gör man normalt i det tekniska rådet på bygglovsprocessen. Därav att vi är ganska trygga med att ta ärendet en tredje vända. Och tro att vi kan skapa en mycket bra boendemiljö med den här detaljplanen. Sen är det ju en grundgrej som du faktiskt i båda hänseende kring den här kopplingen till parkeringsgarage och det här boendet glömmer fullständigt. Vi måste, men det beror på om man ser på det här med planekonomi eller inte. Vi måste försöka skapa parkeringsplatser där de behövs och folk vill använda dem. Och bostäder där folk vill bo. Annars kan man såklart bygga på något lämpligt ställe där ingen vill bo. Jag vet inte vad syftet skulle vara med det. Eller bygga parkeringar där ingen vill ha dem. Det verkar lite konstigt, Peter. Sen jag tror jag att man ska ha respekt för projekt, hur små de än är. Helsingborgs kommun var den kommunen i Skåne som startade flest bostadsprojekt förra året. Och det gjorde vi därför att vi är lika intresserade av 15 lägenheter, villor, bostadsrätter eller hyresrätter som av 200. Den respekten kanske vänstern också skulle visa. Tack. Cirka bifall. Tack så mycket. Då har jag inga fler på talarlistan och förklarar här med debatten för avslutad. Och då har vi bifallsyrkanden av Magnus Hjelminger från Moderaterna, Peter Danielsson från Moderaterna och ett avslagsyrkande ifrån Peter Ahlbom, Vänsterpartiet. Och kom nu att lyssna på dem. Kan fullmäktige besluta att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Kan fullmäktige besluta att avslå kommunstyrelsens förslag? Ja. Jag befinner att kommunfullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Och då ska jag meddela kommunfullmäktige att det har inkommit en reservation från Sverigedemokraterna i ärende nummer 13, det som handlar om... Jag redogör nu för en reservation som inkommit från Sverigedemokraterna i ärende nummer 13 om detaljplan för lasarettet avseende deras tilläggsyrkande där, matsatsen där. Tack, och sen var det reservation här. Ja, från Vänsterpartiet. Och då går vi upp på ärende nummer 15 och då har vi en liten förändring där. Varsågod. Då har Magnus Hjelminger sagt... Var det 16-17? Förlåt mig, jag tyckte det var 15 och 16. Då väntar vi. Då har vi den i minnet då, ja. Till nästa. Och då har vi ärende nummer 15 som är antagande av detaljplan för fastigheten Böljan 3 med flera norr Helsingborgs stad. Och jag har inga på talarlistan. Jag har ett avslagsyrkande ifrån Peter Ahlbom, Vänsterpartiet. Och då tänker jag lyssna på fullmäktige. Om fullmäktige kan besluta att bifalla kommunstyrelsens förslag. Kan fullmäktige besluta avslå kommunstyrelsens förslag. Jag finner att kommunfullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Och en reservation. Nu... byter vi ärendet till nummer 16. Och då ska Magnus Hjelminger lämna. Okej. Då är det Daniel Nilsson som ersätter. Har vi Daniel kvar? Tack. Då är den nummer 16, exploateringsavtal avseende fastigheten Brigaden 1 och Filborna 30:1 Fredriksdal. Jag lämnar ordet fritt och där har Hans Boss och Moderaterna begärt ordet. Varsågod. Herr ordförande, av förklarliga skäl så lämnade Magnus Hjelminger detta ärende. Jag vill bara... bifalla ärende nummer 16 och 17 om det går att göra i detta fallet. Och tillägga att i ärende nummer 16 så bygger vi 90 nya lägenheter. Och det är ju ganska intressant att det blir hyreslägenheter i det här sammanhanget efter den diskussion som har varit. Men bifall 16, ärende 16 och 17.
Tack så mycket. Och då går ordet till Ali Kibel, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande, ledamöterna. Jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag. Och jag tycker, vi tycker det här är bra, speciellt med tanke på det här området där det byggs. För det har varit förfallet och det behövdes ett lyft. Så ett nybyggandet där lyfter ju hela området. Och sådana här förtätningar behöver ju faktiskt i den här staden. Tack för ordet. Tack. Och talarlistan är tom och jag förklarar här med debatten för avslutad. Det finns bara ett förslag och det är kommunstyrelsens förslag. Och då tänkte jag läsa det. Kan vi besluta att genom kommunstyrelsen teckna exploateringsavtal med Rikshem Helsingborg AB var det genom kommunen överlåter delar av fastigheten Fiberboende 30:1 till Brigaden 1 och Rikshem erlägger en gatukostnadsersättning av maximalt 3 150 000 kronor. Jag finner att kommunfullmäktige valt att bifalla kommunstyrelsens förslag. Och då är det ärende nummer 17. Antagande av detaljplan för del av fastigheten Brigaden 1 med flera Fredriksdal, Helsingborgs stad. Talarlistan är tom. Och det finns bara kommunstyrelsens förslag. Vi är osäkra på om Ali Kibel yrkade bifall även i till detta kommunstyrelseförslag. Ja, det gjorde han. Tack, då har vi klargjort det. Och då finns det bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag. Kan vi besluta att anta detaljplan för fastigheten Brigaden 1 Fredriksdal, Helsingborgs stad, upprättat den 21 oktober 2014? Svaret är ja. Sen kommer vi till punkten avsägelser. Har vi några sådana? Då är det så att det föreligger en avsägelse ifrån Jasmin Larsson, Socialdemokraterna, från uppdraget som ledamot i barn- och utbildningsnämnden. Sen går vi över till valärende. Det är ärende nummer 19 här. Och då har vi Jäv, Eleonora Johansson, anmält Jäv. Och ersätts utav? Nej, ja, 19 är vi på nu. Och då är det Patrik Bellner som ersätter. Då lämnar jag ordet till Maria Winberg Nordström, Folkpartiet. Varsågod. Tack ordförande. Valberedningen vill då föreslå följande. Det första punkten handlade om nämndemän till tingsrätten. Det var ärenden som bordlagades i förra sammanträdet. Och för Miljöpartiet så föreslås då följande. Ragnhild Fonsos, Aida Gatschik, Marie Haldén, Therese André, Elvira Lundskog, Ralf Nynberg, Afeta Ramadanoska. Och för Vänsterpartiet föreslås till nämndeman följande Digna Mena. Och i övrigt så finns där ett bordlagt ärenden och så vakantsatta ärenden. Tack. Då skulle jag vilja göra ett litet förtydligande här. Det bordlagda är att en ledamot tillika ordförande i statsrevisionens revisorgrupp 2 samt ledamot i revisorskollegiet för åren 2015-2018 för Folkpartiet. Och att de vakantsatta ärendena är en styrelsesupplant i Helsingborgs Hamn AB intill utgången av årsstämman 2015 och en ersättare i idrotts- och fritidsnämnden intill utgången av 2014. Kan vi med de förtydligande? Nej.
Det fanns en baksida på pappret. Och en ledamot i vård- och omsorgsnämnden intill utgången 2014, Socialdemokraterna. Och en ersättare i barn- och utbildningsnämnden intill utgången av 2014 efter Jasmin Larsson, Socialdemokraterna. Kan vi med de förtydligarna godkänna valberedningens förslag? Ja. Då var det ärende nummer 20. Anmälningar. Kan vi lägga dem till handlingarna? Kan vi göra. Och sen har vi blankt i min pärm här. Och då tänkte jag bara säga så här att jag vill önska alla som lyssnat och alla som deltagit här ikväll en fortsatt trevlig kväll. Vi möts igen en tisdag den 9 december klockan 18.00. Samma plats. Välkomna åter. Mötet avslutas.